Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. Nej men god morgon och välkomna till Fotbollsmorgon. Det är måndag den 20 mars. Det är det 164 avsnittet av Fotbollsmorgon. Solen är lite blyg idag, men det är inte dagens panel. Jag som är er vikarie idag heter Robin Berglund och jag är vikarie därför att Jesper Hoffman befinner sig i en fjällstuga. David Fjäll befinner sig i en bungalow. Han satte sig på första bästa plan för att ställa Robinson till rätta. Någon borde ha berättat för honom att det inte är live, men nu är han där i alla fall. Det var ju dråpligt. Men jag är inte själv idag. Och det ska gudarna veta att jag är tacksam för. Vi börjar till mitt vänster. Fabian Ahlstrand. Mm. God morgon. God morgon. 1-5. Hur mår du? 5. Gör du det? Ja. Wow. Varan detta? Morgon. Nej, men först och främst att du sitter här. Jaha. Kissas. Jag har sett fram emot det här. Ja, exakt. Nej, men det är jättebra. Det är sällan man har några dippar. 5 kanske är lite starkt, men 4. Det var ett bra liv. Nej, men... Blev den trea nu? Och stack hål på bubblan. Du har väl ingen anledning att vara sådär glad. Till ditt vänster, Camilla Fogelborg. Ja. Välkommen hit. Tack. Nu tar vi det då. Manusförfattare. Ja. Komiker. Ja. Producent. Ja. Och min vän och kollega i Robinson-podden. Ja, stämmer. Snittar du över Fabbes svajiga trea? Ja, jag skulle absolut säga att jag är en stark 4. Mm. Bra. Mm. Det skiner om dig. Du känns piggast av oss 4. Ja, tack. Jag är superpigg. Fan, vad även om du ringde och kollade om jag var vaken. Jag var vaken 10:06. Var det? Ja. Ja, jag var vaken 7:05. Åh, oh, jävlar! Men det, ja, konstigt alarm. Men, okej, nu måste alla andra säga när de var vaken. Därför jag... där dog du bara. 7:05. Jag bara sa 2 siffror. Och så sist, men absolut inte minst, Myggan då. Hej. Hur mår du? Ja, jättebra. Kul att vara med från början. Ja, verkligen. Det är ovanligt. Ja. Mm. Du har också en mycket bärande roll idag. Tack så jättemycket. Ja. Mm. Hur var din helg? Ja, men superbra. Jättebra helg och jag vaknade 5:05. 5:05? Ja, så har vi checkat. Ja, det var ju ett renare alarm. Mm. Och så sist då? 5:45. Ja, men ja. Du är ju alltid här först. Mm. Så då går upp tidigast också. Nej, det gjorde du Nej, det gjorde inte det. Då. Nej. Jag lyssnade inte på vad du sa. 5:45. 5:45. Ja. Fan vad svårt det var programledare. Mm. Jag ska ju prata också. Ja. Mm. Ja, härligt. Hej. Höjdpunkter rent fotbollsmässigt från helgen. Är det någonting som sticker ut för er här allra först? De här röda korten i Fulham var kul att titta på. Jag missade, jag har inte ens sett höjdpunkter för den matchen. Jag bytte över, det var kul. Ja. Putta på domare och... Oj! Och det var röjigt, det var kul. Fulham ledde och sen lyckades Manchester United vända till 3-1 för att Fulham fick 2 röda kort på sina... Plus tränaren, så 3 då. Var det 3? Ja, exakt. Innan. Vad var det då? Det var putt på domare? Ja, först var det, vet du, friläget. Alltså han tog med hand med mållinjen, straff över det. Var det William? Mm. Ja, yep. Då blir det rött. Mm. Och då blir Mitrovic sur över det och får rött. Och då puttar han till domaren, om jag inte helt fel. Mm.
Och så får tränaren rött. Ja, så allt det händer inom loppet av... Ja, jag hoppas att det var okej återberättat. Men ungefär så. Ja, verkligen. Ja. För alla tre sker i princip i förhållande till varandra. Så gör de 1-1 på straff. Ja. Så byter jag kanal och så plingar det 2-1 direkt. På nästa anfall. Jag förstår. Ja. Så det här ska inte vara... Vi ska inte komma på speldelen redan nu. Nej. Men jag hade alltså United och Leverkusen. En liten dubbel där. Leverkusen var jättesnyggt. Ja. Grattis. Precis. Snyggt, snyggt spel. Lilla jag. Ja. Har du någon höjdpunkt? Men det är svårt ändå att inte ta El Clasico, tycker jag. Jävla sent bara när man ska upp dagen efter. Ja, men tycker du? Ja, alltså den... Det beror på hur mycket man älskar den. Jag älskar inte El Clasico. Det borde vara 20.45 istället för 21.00. Ja, verkligen. Men den kvarten är ju jätteviktig. Det håller med om. De skulle nästan kunna skippa pausen. Ja, det är... Är det otänkbart? Det är orimligt. Domaren är så. Bear with me. Då har du skupp tidigt. Jag har lite tanke här. Men den matchen, det är ju sån... jag tycker det är sån löjlig nivå. Ja. Varje gång man ser dem möta varandra. Mm. Jag tycker det är alltid fantastiska matcher. Det är ju i slutet, sista kvarten, hur det bara böljar fram och tillbaka. Ja. Och båda lagen gick verkligen för segern, trots att Barcelona borde varit nöjda med krysset. Ja, för det är 12 poängs avstånd nu. Ja, Så den är väl död? Ja, ligan är avgjord. Mm. Ja. Och ja, precis, det var ju verkligen så, man visste ju, kommentatorerna sa ju det också, men det skulle ju bli mål de sista kvarten eller något. Ja, precis. Och, men det är ju så härligt när man går från den här man typ mest konsumerat svensk fotboll. Mm. Och så kommer man och tittar på den där matchen. Mm. Kanske med världens två bästa lag. Men det är också lite kontrast. Men det är också lite tråkigt med El Clasico, tycker jag. För man förväntar sig att det är så bra fotboll, så det blir som en sån showmatch lite. Mm. Ja. Just det. Alltså, det är liksom det här millennieskiftet, att man skriver upp lite för stor check. Så. Ja, men jag tycker också, nu har det börjat lösa sig. Men mitt problem med klassiko på senaste tid har varit att det har inte funnits några stjärnor där längre. Alltså, det var så otrolig nivå på... Men det är också lite, vi har ju pratat om det, att man kanske är uppväxt i den generationen. Alltså vi fick uppleva Galacticos första era. Ja. Sen blev det Messi, Ronaldo, sen blev det Pep, Mourinho. Och jag menar, det har ju varit nästan de bästa tiderna för El Clasico, där de bästa spelarna har spelat i båda lagen. Mm. Ronaldinhos peak, allting. Alltså, man är ju rätt förblindad av det. Men tror du barn idag ser det som att de får uppleva en svag generation av... Men den är ju inte svag. Är den inte det? Nej, men det är ju ändå världs... Alltså, de två lagarna är ju fortfarande väldigt bra. Men och de ligger ett men inte lika bra, såklart. Alltså, nej, men det vill... Så Mbappé tar upp mycket någonstans av barns liksom medvetande. Så, absolut. Och kvinnors. Ja. Ja, verkligen. Det känns som han liksom äter ju rätt mycket fotbollsbitar. Ja, men så är det verkligen. Vinicius har väl kanske 7% av Ronaldinhos stjärnglans. Men det är ju fortfarande inte Ronaldinho. Nej, gud nej. Sen kanske man är bara äldre också. Ja, men det är det jag undrar. Ja. Man får ju fråga barn egentligen. Ja. Det är dumt att fråga er, med all respekt. Verkligen. Har du någon höjdpunkt från helgen? Jag har jättemånga höjdpunkter, men de är inte fotbollsrelaterade. Gud, men jag älskar ju fotboll. Ja. Alltså jag är tokig i fotboll. Mm. Men jag kollade inte på det i helgen. Nej, det förstår jag verkligen. Så Ted Lasso hade premiär i helgen. Jasså, trevligt. Någon av er som tog det? Nej. Jag spar nog gärna att se allt på en gång. Ja, för det är en ovan känsla. För jag trodde verkligen att man släppte hela på en gång. Ja, det är inte en serie jag vill se avsnitt för avsnitt. Nej, just det. Nej, jag tycker säsong två var sådär också. Så jag behöver, har inte sett en bild. Inte det, inte det. Nej, det är mysigt. Det är mys, ja, mysigt. Är det. Och de har också, jag tycker, det här ska inte handla om det, men en sak de har löst är att det har blivit bättre, de ser ut som fotbollsspelare nu. Alltså första säsongen var så här, men det skiljer ju 30 år mellan er två, alltså hur ska ni kunna spela i samma... Nej, men jag håller med, det är helt okej faktiskt. Fotbollsbilden är vad de är, men skådespelarna är väl helt okej. Precis. Jag sa, tjejkompis till mig, jag rekommenderade den på en semester. Ja. Det är en serie med sig på semester. Typ två sitt per kväll. Det är väldigt snällt och mysigt. Liksom. Mm. Väldigt lättsamt. Mm. Jag berättar, vad sa du? Nej, men jag kom på att jag visste gjorde en fotbollsrelaterad grej. Berätta. Jag började se om Sunderland till dig. Oj, se om den. Ja, men jag älskar den. Alltså, den är så jävla bra. Det är också mysig. Den puttrar på. Mm. Mm. Och så hajar man till lite när det är match och lite så. Just det. Men har det gjort att du har en speciell relation till Sunderland? Eller försvann den när serien var slut? Jättebra fråga. Nej, men min hjärna fick panik där. Jag vet inte. Men lite varmare till Sunderland, absolut. Ja, det är bra. Det tycker jag. Mm. Men väldigt många har ju blivit Formel 1-fans efter den serien. Mm. Som jag inte heller har sett.
Men jag upplever inte att Sunderland har den effekten att folk älskar Sunderland. Nej, men det, fanns ju inte riktigt, det finns ju inte riktigt så många original på det sättet i serien här. Alltså i Formel 1 där är det ju typ stjärnor, det är ju Sunderland också. Mm. Men, jo, men de bygger det på ett annat sätt. Sunderland är med klubben skulle jag säga. Att hjärtat kanske bankar mer för klubben än enskilda spelare. Mm. Ja, men precis. Och det kanske är 7 pers kvar i Sunderland sen första säsongen eller något. Så det kan ju vara en sån grej också. Mm. Det handlar rätt mycket om att de sparkar folk. Så det är svårt att hitta hjälp. Dålig ekonomi, sparka folk. Spark. Skador. Ja. Mm. Exakt som Dobb, det är perfekt. Mm. Ja. vad härligt, vad härligt. Du nämnde inte Djurgården då? Nej, inte som en höjdpunkt. Det är väl allt där, ja, tvärtom. Ja, just det. Fruktansvärd match. Det var det. På alla sätt och vis. Ja. Ja, ja. Men vi ska prata med Axén vad det lider om Svenska Cupen. Men personligen, dels hur såg du matchen och vad gjorde den med dig? Ja, alltså för mig blir det lite, alltså för varje gång, jag märker det, när jag inte är på plats, jag känner inte lika mycket. Jag får lite tillbaka varje gång man är på att det här. Det blir en liten den här pandemikänslan under pandemin nästan. Mm-hmm. Så att de inte bryr sig lika mycket. Nej. Bra och dåligt. Men jag blir inte lika arg idag som jag blev förut. Nej. När mitt lag förlorar. Jag kan släppa det ganska mycket snabbare. Och framförallt igår när man möter ett så mycket bättre lag. Ja. Då är det bara att acceptera det. Och det var Häcken. Det var liksom bättre på alla positioner och i allt. Vad klev du in med för förväntning? Att vi skulle torska. Det var så? Ja, jag trodde vi skulle ha en bra match. Ja. Men att vi skulle förlora. Och då, ja, då kanske man har lättare att släppa det också. När man går in med inställningen att vi kommer förlora. Och det var liksom inte den inställningen. Och jag tänker att vi ska förlora. Och så blir jag jätteglad om du vinner. Utan du... Nej, men exakt. Då, kanske framförallt när Hammarby inte gick till final heller. Så var det lite lättare att släppa den. Ja, det var... Innan dess hade du visualiserat en drömfinal som inte blev av. Mm. Eller mardrömsfinal för många. Ja, men många precis. Vill ju inte ha sån typ av match i final. Nej. Ett derby till exempel. Men mycket press och man, mer att förlora än att vinna. Men efter Poznan, var det en del i att du inte... Ja, men där var jag mer besviken. Okay. Där kände jag mer tomhet. Mm. Alltså, nu är det över. Mm. Och där hade man ju mer större förväntningar också. Att det i alla fall skulle kunna bli lite spänning. Det blev ju inte där heller. Nej. Men är ingångsvärden att man ska ha de förväntningarna på Djurgården respektive Häcken? Att man ska gå in och tänka det här kommer de att förlora? Just nu kanske jag tycker det. Ja. Just nu tycker jag att Häcken är klart Sveriges bästa lag. Ja. På en nivå som som vi nog kanske inte har sett på flera år. Det är ju... Jag tror att de kan nå 70 poäng. Jag kan inte snittet, men... Ja, men man brukar väl säga... Ja, men 65 vinner ju vid 9 av 10 fall. Alltså, på. I vissa fall kan du klara. Malmö vann ju på 59 väl 2021 till exempel. Bara att du vet det. Ja, otroligt. Ja. Ja, men grattis till Häcken, till SM-guldet. Ja, nej, men det... Alltså, kommande då. Mm. Nu ska jag läsa innan till här vad det lider. Så här är det då. Vi har berört det här ämnet lite tidigare här, men manliga fotbollsspelare i Allsvenskan löper 62% större risk att drabbas av demens än andra män. Det visar en ny observationsstudio vid Karolinska institutet. Där forskare har analyserat drygt 6000 män som spelade i Allsvenskan från 1924 fram till 2019. De har sedan jämförts med en kontrollgrupp bestående av 56 000 män med samma bostadsort och ålder. Resultatet visar ett tydligt samband mellan fotboll på elitnivå och neurodegenerativ sjukdom. Det var ett svårt ord. Mm. Men jag var uppe och pluggade i natt. Så. Eller ni vet inte hur det står här. Nej, det kan vara vad som helst. Nickar och närkamper pekas ut som en orsak. Men den här studien har fått den värmländska fotbollslegendaren och enligt mig kanske knasbollen också. Och nickspecialisten Ralf Edström att se rött. I en intervju till Sveriges Radio P4 Värmland säger han så här. En studie som sågas av värmländske fotbollslegendaren Ralf Edström. Men vi är som nickar, vi vet ju ofta att bollen tar i pannan. Det händer väl någon gång att ta uppe på fontanellen. Men lär man sig det på rätt sätt så tror jag inte någon fara. Det är så mycket grejer inom fotbollen. Ska man få ljuda och nicka nu? Det här var som de håller på med. Jag är så förbannad med det här, ursäkta jag svär. Men hur fasen, när man kom på det. Försöka ta lite koll på den personen i fråga. Vad han har innanför pannbenet. Vi ska inte hålla på och pilla för mycket. Det är för mycket ändringar har varit nu. Bengt Höglind, Kristoffer Holmberg, P4 Värmland.
Ett brett svar där från Ralf. Men för att reda ut vem man bör lita på så har vi såklart med oss Fotbollsmorgons husläkare. Äntligen är han tillbaka, Max Bell. God morgon och välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon. Kul att vara med. Ja, men det är väldigt fint att ha dig här. Först och främst, vad har du för tankar om Ralfs kritik här? Har han någon poäng? Jag känner lite ömmet för Ralf. Han är liksom så allas lite konstiga morbror, va? Som börjar prata om VAR och ska förbjuda. Snart är det, blir väl poängsystemet bort. Nej, men jag vet inte. Han var väldigt nära att komma in på Mello, känns det som. Såhär, varför skulle det bara vara en tävling? Ja, varför det är flera deltävlingar? Och den där Loreen, ska hon, är det något verkligen? Konstiga naglar. Nej, så det kan jag känna ömhet inför. Och sen vill jag också bara påpeka för alla yngre lyssnare att fontanellen sluts oftast ganska tidigt under... Ofta är det första ledarsåret. Så att Ralf Edström behöver liksom inte vara orolig för att någon spelare nickar på fontanellen. Och sen tror jag inte jag har hört någon som vill förbjuda nickar. Det är till och med så att den här studien och sen i liksom... Den har blivit uppmärksammad. Det är en välgjord och superfin studie av forskare på samma universitet där jag håller till, på KI. Och de påpekar ju väldigt tydligt att de här fynden är liksom relevanta för... dels en observationsstudie, så man kan inte dra liksom kausala samband. Men de säger också att det är ju osannolikt att det här gäller liksom senare tid. Dels kan de inte dra slutsatser så här, över liksom risken för neurodegenerativ sjukdom för spelare, säg på från 2000-talet. För de har liksom inte varit exponerade för massa tid och risk. Nej. Man har inte hunnit få någon sån sjukdom, helt enkelt. Och det påpekar de tydligt. Och dessutom så säger de att bollarna är lättare nu. Förut var det läderbollar som ska gå till vatten. Och man kan ändå tänka sig att det liksom mikroskalltrauma vid nickar var då mycket, mycket mer kraftfullt förut. Mm. Det hör man ibland från äldre fotbollsspelare också. När vi drog till bollen, det var det liksom, det kändes i benet. Liksom. De var tyngre bollarna. Så att välgjord studie som är ju absolut inte så bevisar någonting, men det är väl common sense, skulle jag hävda, att om man år ut och år in under en 10-årsperiod som elitfotbollsspelare nickar tunga bollar och får någon slags mikrotrauman, visst kan man tänka sig att de drabbas av samma typer av hjärnförändringar som boxare kan få. Just det. Som inte lika uttalat som så här punch drunk syndromet eller amerikanska fotbollsspelare som får multipla hjärnskakningar, men någonting kan det ligga i det. Så vet vi inte om det är mindre nu med lättare bollar och töntigt VAR liksom. Men jag kanske har läst studien dåligt då, men det jag tänker är att det är mer när man skallar ihop som tar stryk. Syns det i studien? Nej, det här är en observationsstudie. Jag tycker att det är superelegant gjord. Den liknar en skotsk studie som kom lite tidigare. Men Sverige har ju alltså, det vill jag skicka ut fotbollsmålen, ruggigt bra register. Det tycker jag vi ska vara stolta över. Vår epidemiologiska forskning. Ja, men då så. Tack. Jag är stolt över det och även stolt över Yassins debut för Brighton igår. Såg ni den? Otrolig. Jag tänkte på artisten Yassin. Jag trodde han släppte en singel. Yassin Ayari fick hoppa in i cupen igår. Ja. Det är han som är Yassin. Ja, det är vi också glada. Vi borde prata om mer. Det är som pratar med Ralf Edström här. Jag svarar på andra saker. Mello på prat. Fast viktiga saker. Och jag har rätt. Ja, verkligen. Och var det också viktigt. Nej, men tillbaka till studien. De har tittat på... Nej, de har inte kunnat mäta skillnad mellan så här skallkollisioner, nicka ihop. Det kan säkert också... och nicka, men en elegant grej som jag vill uppmärksamma er på. De har koll på om det är utespelare eller målvakter. Och det är inte någon förhöjd risk för... Ja, men det är väl så här, det är väl igen inte kausala samband, men det är ju en intressant observation att målvakterna, som är flera hundra i den här stora gruppen av flera tusen fotbollsspelare, de har inte någon höjd risk för neurodegenerativ sjukdom. Så det, jag tycker det tyder väl på att nickar kanske spelar en roll. Ja. Mm. Ja, men det tyckte jag var svar på min fråga i den mån vi har material till det. Vad tänker du om det här, Fabbe? Nej, men jag läste väl om, för några år sedan var det jag sökte upp, att det skulle förbjudas att nicka i fotboll för barn. Kommer du ihåg det?
Jag kommer inte ihåg vilket år. Men det var efter en skotska, tror jag. Jag var inne på det också. Ja. Okej. Nej, men jag tycker det är alltså, intressant med tanke på framförallt när man tränar, eftersom jag är ungdomstränare, när man tränar unga spelare, hur mycket man ska lägga in nickar i träningen. För att det är ju en viktig del i fotboll, och fotbollsspelare måste ju lära sig nicka någonstans. Och där tycker jag är intressant just det här med bollar och så här, hur mycket man kan bli bättre på att justera storlek på bollar, hårdhet på bollar och sånt där när man ska träna på nicka. Så att man inte blir på de här skadorna till exempel. Men det kanske är så fattar jag till studien påpekar att de här nya bollarna, eller som inte är så nya längre heller, bollarna sedan liksom 2010-tal är ju mycket lättare än förut. Så det kanske inte är, man kanske inte behöver vara lika orolig för barn som övar nickar eller liksom spelar sjumanna, niomanna etc. Nej, det är det som det är någonting man både ger Ralf rätt och fel för, å ena sidan så är det ju så här, det är siffror från 1924, men å andra sidan då spelade man väl med, i princip med träboll. Det var ju svinfarligt att nicka överhuvudtaget kanske. Ja, men tunga vattenfyllda läderbollar, det måste ju varit ett större trauma. Men sen, det kan ju vara så att det är lika farligt nu, för det ska man också säga, de har ju inte följt upp spelare särskilt länge. Om du spelade fotboll professionellt i Allsvenskan 2010 till 2020, då har du ju inte exponerat för någon risktid liksom. Du har ju inte kunnat hinna få någon Parkinson eller något annat. Ja. Just det, för de här, vad heter sjukdomarna igen? Degenerativa sjukdomar. Just det, och en av dem var Parkinson. Vilka är de andra som man... Ja, men man tittar väl på ALS och man tittar väl på någon slags allmän demens liksom. Så att det var egentligen flera degenerativa sjukdomar som smäller ihop. Det var också så, ska man säga, ett positivt fynd var att just Parkinson var väl lite mindre förekommande hos fotbollsspelare, om jag inte minns fel. Alltså fysisk aktivitet är ju lite skyddande för en del av de här degenerativa sjukdomarna, så att för just Parkinson så var det inte en ökad risk. Det var ju bara en total risk. Ja. Så att aktivitet är nog bra. Nej, men kort sagt tänker jag att författarna till studien, om de vill gå vidare och göra liksom mer djuplodande studier, får man kanske tänka sig. De har säkert fler idéer än jag har. Det här är inte mitt forskningsfält. Liksom, men man skulle kunna mäta skallskademarkörer före och efter fotbollsmatcher efter så att säga moderna fotbollsmatcher. Mäta blodprover hos folk och se om de har hjärnstress. Liksom. Det finns sådana som har blodprover vi tar på neurointensiven. Så att det ska man kunna tänka sig att man gör före och efter matcher och ser om man får något sånt tecken. Just det. Men Max, vad tror du skulle göra med ditt blodtryck om Ralf Edström hade uttalande om allt du gjorde i ditt jobb? Vad skulle det göra med ditt blodtryck, tror du, om Ralf Edström gjorde ett uttalande efter alla beslut du tar i ditt jobb? Alltså på daglig basis helt enkelt. Jag skulle bli rasande. Tappar vi med det. Jag blir så tyst. Det svarar på din fråga. Ryktesladen. För dum fråga. Byt programledare. Vi ska se om vi har kvar Max. Svävar i ovisshet. Vad sa du? Nej. Ja, ryktesladen. Nu kommer han. Ja, jag fick en brain freeze. Eller vet inte vad som hände. Jag vet inte om en brandvägg kom in här. Det var för dålig fråga av Robin. Sluta prata oss. Det var inte en dålig fråga, Robin. Tror jag inte, eller jag hörde den inte, så det vet inte. Då var det bra. Vilken är din bästa efterrätt, var frågan. Nej, det var en tramsfråga. Men jag har en annan fråga som jag tar snabbt då. Jag har ju lanserat lite på trams, men kanske lite på allvar, att alla spelare hela tiden borde ha, inte hjälm, men ett sånt här lite tjockare Widell Zetterström pannband. Om man har det redan från 7 års ålder och lär sig navigera med det och sikta med det, har vi inte löst allt då, förutom Ralf Silska? Som glasögonen innebandy. Just det, det som är så snyggt. Jo, men det är väl en tanke. Det är absolut en tanke. Och han hatade det, det hörde man. Nej, jag hatar det faktiskt inte. Jag gör inte det. Jag bara tycker att man kanske ska ha lite mer. Jag bara tänker att det är svårt att få liksom uptake på det. Folk är så fåfänga. Milosevic får det funka, tycker jag. Och jag andra med. Kanske den där killen i Djurgårdsmålet. Jag vet inte. Men jag tänker att man då kanske skulle göra lite mer djuplodande studier innan man inför det rätt. Det är vi rörande överens om. Max Bell, tack snälla för att du tog dig tid. Tack för att jag fick vara med. Ha det kul. Hej. Samma, god morgon. Det är ju frågan vad de där effekterna är. Alltså, jag tänker kostnadsfrågor kontra
hur mycket de skyddar. Jaha, du menar... Hjälmarna. Hjälmarna. Ja. Nej, men det här tror jag ju... Men grejen är väl att... jag är nästan säker på att... jag försöker googla nu, men det är väl förbjudet i USA, tror jag. Fram till typ 13-14, nicka. Mm-hmm. Nicka. Men de har ju lite mer issues med amerikansk fotboll. Alltså, jag tror att sådana här huvudskador där är större snackis än vad det är i Europa. I och med att amerikanska fotbollsspelare skjuter sina fruar och tar liv av sig när de är 35. Just det är ju något som inte stämmer med huvudskador. Alltså, det är ju en rätt stor debatt. Men sen är det ju också alltså, mellan åldrarna kanske 7-12. Mm. Då har ju inte unga spelare fysiska förmågan att lyfta bollen. Så också, det blir, kommer ju typ... Det blir ju inte riktigt den där nickduellen. Nej, men de är också jättedåliga på att nicka då. Ja. Alltså de är fruktansvärda på att nicka. Det är inte lönt om att försöka. Det är då de blir skadade, för de vågar ju inte nicka i pannan som gör det så här. Nej. Då är det ju fontanell också. Eller så är det så här killar som typ tycker att de är jättebra övermodiga och tänker så här, om det gör ont, då är det rätt. Exakt, exakt. Men också, då har man ingen muskel, så det är bara som en bogg på en pegg. Ja. Alltså det är livsfarligt att nicka om man inte har någon muskelstyrka. Ja. Jag tycker överlag att barn inte borde göra så mycket sånt. Nej, för att de är dåliga på det. Ja, just det. Men alltså, det kan, dels att de inte får upp bollen och dels... Ja, men det luriga är ju att man ser ju resultaten först efteråt när de mördar sina fruar. Det är det som är så irriterande. Mm. Nu är det så här, de mår ju kanon. Ja, nu ja. Mm. Nu är det som så att vi ska gå vidare i dagens program. Nu ska vi se om... På min bild är det en förvriden Max Bell. Men vi ska gå vidare här. Där igen. Vi ska... Till de finare områdena av Örebro-trakten. Det har varit rafflande cupsemifinaler i helgen. Och den vassaste pilen i fotbollssverige. God morgon, den finklädde Alexander Axén. Jag är i förort till Örebro kan man säga. Jag är på Vasagatan i Stockholm. Är det sant? Jag tyckte att jag inte kände igen din backdrop. Men det förklarar saken. Ja, jag ska på upptaktsträffen som börjar idag, så att den börjar så tidigt. Vi ska ha så här jävla möten och sånt innan, så jag var tvungen att åka upp dagen innan och hade en jävla mardrömsresa. Mm-hmm. Nicole som bokar allt åt mig, hon är kunglig. Jag bara skickar in, hon löser allting. Mm. Och jag skrev att jag vill åka till Arlanda, för jag trodde att det var på Clarion Arlanda såklart. Så jag bokade en bussresa dit och kom dit till lite tidigt, som man alltid fotbollstränare. Då stod det en buss där till Arlanda och då sa han, nej du ska åka till Stockholm. Så nej men det har blivit fel, alltså, jag ska till Arlanda. Typ. Så jag fick övertala busschauffören, hamna i alla fall på den bussen, drar iväg. Så säger han, i Västerås och det blir mycket folk, då får du kliva av. Ja, det är inga problem. Så att då liksom bad till Gud, hoppas inga liksom går på. Så här, typ. Inga problem, åkte till Arlanda. Går och köper lite snacks, ska kolla på Juve-matchen, går till hotellet, tjena Axén, så här, ska in. Här finns ingen bokning. Så här, finns det ingen bokning? Typ, så här. Det är jättekonstigt, man brukar aldrig missa någonting. Så gick jag in och kolla. Då är det ju då att det är Clarion i Solna idag och jag skulle bo på Sign i Stockholm. Så att det var ju bara att sätta sig på Arlanda Express och dra iväg, så typ en och en halv timme senare än vad jag skulle ha kommit var jag framme på hotellet. Så det var en mardröm alltså. Helskotta. Men Nicole är alltid, hon gör alltid rätt. Det är världens bästa resebokare. Så att det var mitt fel. Ingen skugga över henne. Hur är uppdragsträffarna nu för tiden? Pandemin så blev det att vi körde över nätet. Och det var väl liksom... frågan om det skulle räcka så. För som tränare så är man ju den här liksom veckan och framåt är ju rätt så rörig. Då vill man ju vara nära laget hela tiden. Man får ju offra en till två träningar egentligen på att man är där. Men samtidigt förstår man att media vill ha dig och ställa massa frågor och sånt. Så att vi får väl se hur det blir nu när vi ska träffas igen. För det har varit mycket över nätet. Så. Men jag gillar just det där att det är så mycket liksom fotbollsmänniskor som är på samma yta. Det blir mycket bra snack och sådär. Men vi ska göra en ny grej i år. Vi ska ha en intervju med varje tränare i ett enskilt rum i cirka en kvart. Typ, sådär. Så vi får se hur det blir när allt är klart. Mm. Just det. Snabbt. Du såg Robinson igår va? Ja, Sparta. Sparta, då ska vi, ja. Men vi kommer att gå in på det här i programmet. Så du får mjuta andra timmen preliminärt om du inte vill bli spoilad. Jag har tagit ut han som tog med sig en glasbit. Det är min vinnare för i år. Hör du redan? Vad baserar du det på? Känns det bra? Ganska smart gjort att man kan göra så här som man var liten. Att man skulle kunna göra upp eld med en glasbit liksom.
Men inte, och sen, men... sen var han frisör. Det känns som att frisörer, de har jävla, de kan mycket det här spelet liksom. Ja, just det. Bra på att snacka. Om jag är mute, hur gör jag då? Jag har inte heller sett det. Jag har inte heller sett Galen. Nej, men skämtar du? Det är därför... Nej, okej. Okay. Fuck off, det är det inte. Det är absolut inte. Men då får ni hålla för öronen så pratar jag om myggan. Ja, det är absolut inget. Men jag har inga problem med att bli spoilad. Men då tar vi kuppen då, Axel. Mjällby har alltså nått kuppfinal. Hur högt graderar du det som skräll? Jo, men... Jag fattar hur ni menar typ, men samtidigt måste jag säga att ruggigt stabila sista två åren tycker jag Mjällby. Smarta nyförvärv, har ju tappat bra spelare men ändå fyllt på med riktigt bra spelare. Så att, det är klart att jag ska inte sitta här och säga att jag tror Mjällby går till final innan det börjar. Men jag hade att de skulle gå vidare sin grupp och att de skulle liksom kunna ta en kvartsfinal, absolut. Och nu när det blir på gräs mot Hammarbys, de här lite unga forwards. Ja, då tyckte jag att det var lite knappt fördel för Häcken faktiskt, eller för Mjällby faktiskt. Mm. Tog Hammarby sig an den här matchen på fel sätt? Ja, men lite tror jag. Utan att jag kan säga liksom att det var inställning. Men det är klart att det var ett helt annat tugg och tryck när det var mot AIK i derbyt än vad det var nu. Det kändes lite som att det här kommer lösa sig. Och det löser sig inte. Och man var aldrig riktigt nära, ska jag säga. Det är klart att de gör mål på offsiden där. Men samtidigt kunde Mjällby ha avgjort matchen tidigare i så fall. Så att, jag tyckte att de hamnade snett från början. Och jag tror att till exempel för Marti, tränaren i Hammarby, så var det här... Perfekt, för nu kommer han sätta till att nu får det vara slutlekt. In med spelare, blick snabbt, nu har vi 2 veckor på oss. För det, igår såg man att det fattades den här lilla tyngden. Det är lite ovanligt för Martins Bayern tycker jag också, att göra de här prestationerna. För jag tycker ändå, sedan han kom in så har det verkligen varit en hög lägsta nivå i de flesta matcherna. Jag tycker sällan de klappar igenom. Utan det är inte, alltså inte det gamla Bayern, fartfläkt och sluta 4-3. Utan med Martin har det varit mycket mer kontroll. Och även kunna behärska olika typer av matchbilder. Till exempel förra året tycker jag man var bra på gräs. Man slutade 2 i borta tabellen. Alltså man var väldigt stabila. Tunga på fasta och sådär. Så jag är lite förvånad att de gör en så svag prestation ändå som de gör. Mm. Det var ju väldigt mycket i efterspelet i alla fall. Som jag på Twitter kanske framförallt. Men även i studion. Om underlag och gräs kontra kontra och sånt där. Vad tycker du efter den här matchen? Jag tyckte att det som den höll ganska bra, måste jag säga. Ja. Och de har gjort ett jättejobb där. Och alla säger ena sekunden att fotboll ska spelas på gräs. Och sen när man förlorar, då är det dåligt helt plötsligt. Då ska det vara konstgräs. Mm. Och de lagen som har konstgräs, de tycker inte att det är något konstigt att spela på konstgräs. Medan gräslagen tycker att det är jättesvårt. Sådär. Så vi får ju lägga ner med det där. För så länge det ser ut som det gör, och så länge liksom vi inte satsar pengar på att alla ska ha gräs. Så får vi lägga ner sådana saker vi inte kan påverka. Liksom. Det är ju... Det blir nästan lite larvigt kan jag tycka. Mm. Hypotetiskt kanske en dum fråga då. Men om det lades 2 miljarder kronor. Skulle det då finnas naturgräs på Östersund året? Eller så här tidigt på året? Skulle det gå? Just Östersund var ju då ett exempel. För där behöver vi inte lägga någonting känns det som. Ja, det var ju väldigt dumt. Men till ändå elitfotboll fortfarande. De är ju superrättande i alla fall. Ja. Gör de verkligen det i frågan? Men skitsamma. De lyckas lösa det själva. Ja, ja de hade på något sätt fått de där 2 miljarderna. Som att försäljning av träskor eller någonting. Nej, men jag tror att bestämmer man sig för att man vill ha gräs. Då kan man lösa det. Det kommer vara jobbigt. Men det kommer vara dyrt. Men är det verkligen där vi vill, då klart att det går att lösa. Men jag tror inte att det är rimligt att vi ska lägga alla de pengarna när vi kan göra utveckling istället för de pengarna. Mm. Trondheim är ju ett bra exempel. Jag vet inte vart det ligger, men det ligger norrut då. Mm. Mm. Och där är det naturgräs och det funkar bra. Ja. De är snorrika. Ja, precis. Då ger ni pengar. Ja, det är, ja, det är klart, ja, det är klart det är det. Får börja gräva helt enkelt. Är det värt? Ja, precis. Ja, alltså... Det kommer inte hända. Nej. Så vi kan gå vidare. Vi gör det. Vi tar Otto Rosengren, Alex. Det är en hyfsad talang Mjällby har där. Hur imponerad är du av hans insats? Ja, men han var bra redan han liksom förra året och kände på det. Man kände liksom att fan, han har farsans hjärna alltså när han spelar. För att han går lite snabbare dock är han ju också som tur för honom. Men att det är en smart jävel som...
som älskar att spela fotboll och sådär. Jag gillar den typen av spelare som inte fladdrar iväg utan vet att det är kul att spela fotboll. Jag trivs i Mjällby. Jag ska liksom, om jag ska någon annanstans så ska jag utomlands och sådär. Men det är en otroligt, otroligt smart fotbollsspelare. Och det är klart att man har haft sin farsa som farsa så får du fotbollshjärnan också. För att det är klart att de har pratat mycket om sådana saker hemma och kan komma med tips och sånt. Så att det där är en superspelare som är riktigt, riktigt bra. Mm. Var det någon mer som imponerade på dig igår? Det är alltid Hasse Larsson för mig som får ihop det där varje år. Alltså, för man tänker att nu tappar de bästa igen. Hur ska det här gå? Och så står de där och ändå ett rejält lag. Och tagit tillbaka Anders Torstensson som tränare också. Och liksom, det känns som att de jobbar så hela tiden professionellt och metodiskt. Så att jag blir ruggigt imponerad. Alltså. Och tar man sån som Eile som kommer tillbaka från Malmö. Han är inte riktigt klar än. Men då forcerar man inte in honom i laget. Utan man byter in honom i egentligen både kvarten och semin. Fast man vet att det är förmodligen han som kommer lira sen. Men de tror så mycket på det de gör. De har så mycket talang där borta. Så att, jag är jätteimponerad av Hasse Larsson. Nu är finalen i maj. Visst är det så? Ja. Vilket lag tror du gynnas mest av det av finallagen? Att det är en paus här emellan? Häcken. På vilket sätt? Det är för att jag var själv i final 2015 och vi vann inte en match de åtta första i Allsvenskan efter det. För alla bara gick och väntade på den jävla finalen. Ja. Så hur mycket vi än pratar om det så ligger den där och liksom håller på. Det kommer Mjällbyspelarna också bli varse för det ska förberedas och det ska grejas. Och det kommer pratas hela tiden. Så oavsett vad man tycker så ligger den där bak och gnager hela tiden. Liksom. Så att, för Häcken spelar ingen roll. De har kommit så långt så de vet vad som gäller. Men det är lite negativt för Mjällby skulle jag säga. Och jag fick många sms igår att jag sätter 1000 spänn på att Mjällby åker ut nu. Liksom. För det är ju en sån klassiker när man går liksom lite för bra i kuppen då, så brukar man förlida för det i Allsvenskan så, men jag tycker de är så stabila så det kommer inte hända så, men att det kan mycket väl bli, du vet, börja lite knackigt och sen så börjar alla fundera vad det som händer och sen väntar man in finalen. Just det. Vi tar Häcken då, för det var ju match igår också. Det var en upprullning minst sagt av Häcken mot Djurgården. Var du där Fabbe eller? Nej, jag var tyvärr inte det. Medgångssupporter. Ska vi ta det här? Ska vi rycka plåstret om The Beast from North? Eller hur ska vi göra tycker du? Ta inte upp det igen. Ja. Vi har pratat tillräckligt om det. Mentala killes häl för Fabbe. Han faller ihop direkt när man nämner det. Ja, det är sådär. Det är 0-8 på de tre senaste. Men sen de varit odjuret så har det hänt någonting. Nej, men jag tycker att det var en bra fotbollsmatch, ganska jämn. Jag tycker Djurgården började sådär som Djurgården kan göra med att ha lite boll och tvinga ner Häcken lite i försvar. Häcken tycker inte det är skittråkigt heller att göra det under perioden, men en ganska bra match. Men så gör man ju två jättestora misstag och är det någon gång man inte kan göra det så är det egentligen mot Häcken och Elfsborg. För de är ruggiga på det här pressspelet och tar vara också på när man får chansen och stressar inte upp sig direkt. Det är ju sån här futsalmål liksom. Alltså det är en extra passning hela tiden om du bara lägger in den. Så att det är otrolig kvalitet på Häcken. Alltså de är ruggigt bra men de är inte liksom... De är inte svindåliga Djurgården som man kan få en känsla av när man ser 3-0 och sådär. Även om det fanns ju fler chanser. Men jag tycker Djurgården kunde också gjort några mål. Så att det är nog Sveriges två bästa lag som möttes. Och Djurgårdens uppladdning till det här är såklart extra tuff. Så är det ju. Jag vet inte om Djurgården är man två bästa topp två lag i serien just nu. Men börja inte vackla nu bara för det här. Nu. Nej men det gör jag inte. Det gör jag inte. Men jag tänker det finns ju ändå vissa. Jag menar sen Örebro-matchen så har inte en spelare där framme gjort ett enda mål. Man släpper till ett par målchanser varje match. Lite för många. Tycker inte att det är många spelare man känner är så mycket bättre just nu. Sen jag tror fortfarande Djurgården kommer vara bra. Men jag tycker inte att just nu så tycker jag inte att man är så pass bra som man kanske hade velat se om vad man hade trott. Ja, det håller jag med om. Men det var också en svag start förra året. Och det var lite så här småtjafsigt. Det var dåligt ledarskap av Kim och Tolle och spelarna spretade och sådär. Och sen så är precis efter 4-5 matcher så var allt som vanligt igen. Så jag har varit med så pass länge så att jag fattar att det behöver inte se ut som för Häcken egentligen. Redan nu. Nej. Utan det gäller att vara stabila. Bara hitta liksom grunden. Och där är Djurgården alltid. Liksom, de är alltid ett lag. Så, där. Så att, du behöver inte vara ett dugg orolig. Och jag ser ingen som är nära att vara bättre än de här två lagarna just nu. Sen kommer ju Malmö liksom under resans gång bli bättre såklart.
Men det är att de här två kommer längst och är mest stabila, det är utan tvekan. Sen tycker jag ändå, alltså, om man tittar på inledande matchen när Djurgården har mycket boll, jag tycker ändå att man ser ändå lite trötta ut från matchen i torsdags. Jag tycker ändå, även fast man har mycket boll, så känns det som att det är inte farligt, och man vågar inte, eller man vågar inte, man känns inte som att man har orken att växla upp riktigt. Utan det går i ett tempo. Om man jämför med Häcken, så växer ner, växer upp. Men Djurgården, det spelar mer i ett tempo. Och till slut så kommer ju då misstagen när man bara lunkar med bollen. Eller lugnt tempo i passningsspelet och sådär. Så det kändes ändå som att Djurgården var ganska trötta också. Ja, men det får man förstå. Alltså, ja, verkligen. Det var ju förlängning förra matchen. Och sen så liksom en cupmatch på det. Och man är inte riktigt... Liksom, fast man förbereder sig såklart Djurgården, så är man ju liksom inte riktigt där och haft ett otur med skador och sådana saker. Så att det inte är liksom, sitter som en smäck, det är inget konstigt för mig. Och liksom att man, hade de haft Häcken hemma så hade det såklart sett lite annorlunda ut, för att få lite mer energi sådär. Men nej, alltså Häcken är för bra just nu, så är det. Men Djurgården är nära, så är det liksom. Men hur ser du ändå på att de offensiva spelarna inte producerar just nu? Okej, det är visserligen dubbelmöte mot Lech Poznan. Det är ett tufft lag att möta. Det är Häcken. Och sen är det BP. Så det har ju varit många tuffa matcher. Men det känns ju inte som att någon har en gryende form just nu. Edvard har inte gjort ett enda mål i tävlingssäsongen till exempel. Wikheim hade en fin form och har dalat nu. Asoro går inte riktigt att känna igen just nu. Hur ser du på det? Nej, men... Att Edvardsen inte gör mål, det är ju liksom inte, det kan ju inte vara något frågetecken för dig, för det var ju oftast mål mot Sundsvall sån här förra året ju. Och bra Europa. Det är ganska bra också. Bra Europa, men i Allsvenskan hade han ju tuffare. Sen är det ju så här, ska han spela nya, ska han spela på kanten, alltså det blir lite så här som när Kim var hos oss på startelvan. Ibland vill han spela där och ibland vill han spela där, beroende på hur det går. Det tror jag också är liksom ett problem, att man liksom drar ett nytt kort hela tiden. Att liksom, men nu går det inget bra här, då är jag bättre på kanten. Och sen går det inget bra där, men jag är bättre som nya. Jag tror han ska koncentrera sig på att spela fotboll bara. Sen att Oliver Berg var det borta, tror jag kan ha betytt en del också för just produktionen. Och sen så är det då, om man ska spela Bergström lite mer. Men han har ju svårt att komma in i Kim och Tolles spel. Och även det här, han springer runt och funderar nu på vilken fot han ska passa och sådana här saker. Det märks att han är inne i en inlärningsperiod där det går lite långsamt, lite trögt, för han vet inte riktigt hur han ska göra. Han är inte sig själv liksom på det sättet. Och det kommer ta ett tag också. Wikheim har ju sett jättefin ut, men inte heller så här jättepoängspelare på det sättet. Han behöver ju någon att spela in den till, tror jag. Så att det kommer lösa sig, Fabbe. Du behöver inte vara orolig, men just nu så är det väl den lagdelen som är mest tveksam kanske. Vad tycker du, Mikael? Jag tycker det är tråkigt att se sin favoritlag jaga så mycket den här veckan. Och sen så dåliga första halvlekar. Och ganska likt som du var inne på, att början är helt okej mot polacken också. Första 5-7 minuter eller någonting. Så kände jag igår också. Och sen så händer någonting och så bara rasar helt och hållet. Och andra halvlek tycker jag Djurgården är bra igår. Men det är, jag menar, det står 2-0. Exakt. Det är väldigt enkelt att framstå duktig i det läget. Ja. Men jag är lite besviken på de här tre första halvlekarna i rad på en vecka. Och sen som Liverpool-fan har jag haft 4 sådana här hjärnspöken-matcher. Liksom, där man ska gå ut och prestera... Liksom ta igen hela tiden. Liksom. Det är trist som tittar. Alltså. Men finns det någon risk att... jag förstår att det inte är momentum Djurgården, för det är ett bra lag. Men om man har en sån här mardrömsvecka, att man ändå slår ut... Man tappar någonting permanent. Att man blir ett sämre lag av att ha en så tuff vecka. Ja, men det skulle man, om Allsvenskan skulle börja nästa helg, så tror jag att det ska kunna vara lite jobbigt. Men... Nu har man liksom 2 veckor på sig att samla ihop sig, och det tror jag liksom de kommer göra också. Men det är klart att det ska sammanfattas lite nu. Vart är vi? Hur står det? Vad har vi missat? Vad behöver vi jobba med? Och så har du egentligen 14 dagar på att göra det. Och jag tror att de kommer göra det också på det sättet. Men det är rätt intressant som du säger. För en match nu direkt i helgen, då hade man inte fått ur det här riktigt, tror jag. Så att det är mycket mentalt i fotboll. Och det är klart att de hade velat gjort bättre prestationer och sådär. Men... När de tittar på de här matcherna sen ändå, så tycker jag att de gör det helt okej, alla 3 matcherna. Hur slickar man sår då? Går man på skrattyoga? Eller vad, på riktigt, finns det något knep om man inte är ledsen? Nej, det gör det ju inte. Men jag tror på att för Djurgårdens skull så ska Bosse vara nära grabbarna den här veckan. Han ger mycket energi och han är på sitt sätt. Liksom. Och
Det tror jag är jätteviktigt att han är där och får lite liv i dem, och att man får deppa idag kanske också till och med, men sen måste man ta nya tag och se framåt och verkligen satsa på premiären då mot BP. Och kanske den här träningsmatchen som kommer är också viktig, men inte lägga ner så mycket kraft på det, utan verkligen så här mot BP, då jävlar ska det bli riktiga Djurgården igen, då ska vi köra typ så. Och det tror jag inte är några problem. Men som sagt, Bosse har ett jävla jobb den här veckan att göra. Vi ska inte stanna till så mycket i Djurgården, men jag bara, alltså under hösten tycker jag också man kunde se en spelmässig trend som gick lite neråt. Mm. Europaspelet sminkar ju över det, men i Allsvenskan så var det många prestationer där man fick med sig poängen visserligen, men som inte var lika bra. Det började redan när man vann mot Göteborg med 3-0. Och sen hade man de här, kom det här landslagsuppehållet, sen förlorade man 3 raka matcher. Och sen gick det inte riktigt att känna igen. Då var man visserligen ganska trötta. För att man spelar mycket dubbla matcher och så. Men jag kan ändå se att den där spelmässiga trenden har gått lite neråt. Och att, att det sminkades över lite av Europa-framgångarna. Sen är jag inte så här jätteorolig som Alec manar till lugn här. Och jag tror ju fortfarande att det kommer bli bra. Men jag tycker att man kan se vissa... Bollen är rund, allt kan hända va? Verkligen, fruktansvärt rund. Och förväntningarna är ju också... Ja. Jag menar, de är ju höga efter fjolåret. Vad tror du, blir ni två år? Ja, alltså... Nej, jag tror man måste... Bättre än förra året vill man väl alltid bli, och då vet ju du vad det betyder. Men där ser jag inte Johan. Jag följer ju inte den svenska fotbollen stenhård, men jag tyckte det var två befriande intervjuer efter Häcken Djurgården igår. Dels Martin Eriksson som var väldigt tydlig med att de ska ta in en anfallare nu till Häcken. Har du, vad tror du, Alec? Det kommer de göra. Och det, så som jag känner Häcken, så kommer det bli en power forward som så kommer ligga där uppe och dra och vara tung och jobbig och sådär. Så att de har bara väntat på rätt gubbe, tror jag. Så den kommer. Det har man vetat sådär. Och det har sett bra ut utan, men de är smartare än så och fattar att vi måste förbereda för Europa och allt det där. Så att det kommer komma en bra gubbe in där, det är jag helt säker på. Men när man är så rak i intervjuer, betyder det att det är i princip klart? Eller tror du att man fortfarande jag skulle, vet det? Jag skulle säga att det är klart då. För annars skulle man inte säga sådär. Vi hade en diskussion nu när vi... om vi skulle ta med domarna till våra sändningar ibland. Och det sa jag, det är som att gå till sin egen avrättning. Liksom, att, varför såg du inte den här? Liksom? Jag är dum i huvudet, jag såg inte det. Så får man gå därifrån. Eller när man frågar ordförande, har ni förtroende för tränaren? Så här, nej för fan, jag ska gå och sparka nu om 5 minuter. Så att, det är liksom, ibland får vi tänka till lite. Men om, man kan ändå läsa av vad sportchefer och sådana säger. Det, för mig... Vad det, de där svaren som han ställde, liksom fick och svarade på, då är det klart. Jag tittade på QG det här med när det ryktades om att Högmo var klar för Midtjylland. Att han befann sig i Danmark. Och så var det någon som sa, nej men han är här. Varför gör man det bara ett enkelt då, bara skicka en bild på att Högmo är där? Det känns som att... Jag missade det, du får förklara för en eller var, för att det gick ju rykte om att Högmo var på plats i Midtjylland och skulle träffa Midtjylland och eventuellt gå dit. Ja. Men så var jag kommer inte ihåg, det var nog inte Martin Eriksson eller någon annan, så nej men han befinner sig här. Aha. Men då borde man ju bara typ skicka in en bild och bara bekräfta att han är där, än att lämna det där och så det blir en massa frågetecken. Ja, men ja, jag vet inte, tror du att han drar, Alec? Jag tror faktiskt det. Ja. Midtjylland är ett snäpp upp och han är norsk tränare, så han har liksom inga så här skyldigheter till Sverige på det sättet. Så jag tror att han skulle vilja lämna. Samtidigt så har han tränat något bättre lag än det här någonsin. Det är också ett frågetecken liksom så. Men jag tror att han skulle vilja lämna. Och sen får man se om de kommer överens om det. För att det är ju, man sätter ju ändå Häcken i en liten problemsits i, så här nära in på starten och sådär. Liksom. Så det kommer ju kosta på för Midtjylland då. Men är det någon som kan betala så är det ju Midtjylland. Men då vill ju han ha med sig allihopa från Häcken där. Och det blir tufft alltså. Och ersätta allihopa på en gång. Så att vi får se. Men jag är ganska säker på att han vill det. Och det är från sommaren då? Jag tror han vill gå nu. Okej, det är nu. De har ingen tränare just nu. Nej. Fan vad taskigt. Vilket mardröm att kliva in med så kort kvar. Men vem tar de in som anfallare tror du i så fall? Tränare. Nej, jag kan inte spekulera. Men jag har sagt det förut. En power forward kommer det vara. Ja. Tränare då? Ja, han har inte lämnat än. Så det vore dumt att sitta och hoppas på något annat namn. Sådär. Men vad jag tror så vill han lämna. Och då kommer det också vara så här. Då kommer frågorna komma. Vill du lämna? Nej, jag trivs jättebra. Här, jag har förlängt och sådär. Men innerst inne så... Jag ska stirra i ögonen idag så ska jag få svaren. Typ så. Men det är klart att Häcken vill ha kvar honom. Självklart ju. Så att de kommer göra allt för det. Men
Men frågan är, jag tror att han vill lämna, för Midtjylland är ändå ett snäpp upp, så är det bara. Men kan man som klubb stå emot, alltså, blir det en pengafråga eller vad, kan Häcken säga nej? De har ju varit experter på att haft sådana här klausuler, det är det jag är orolig för. Alltså att de har skrivit in en klausul där han får lämna under någon form av någonting. De borde bli bättre på att skriva kontrakt utan klausuler, så kan man säga. Mm-hmm. Men det är klart att om jag sitter och säger att jag inte vill vara där, så är det inte bra för någon. Så är det ju liksom. Sen är det ju så att han kommer vara professionell och göra sitt jobb, och de kanske säger att du får köra tills vi hittar den i alla fall, typ så. Då kommer han göra det. Men du vill ju inte ha en medarbetare som inte vill vara där. Det är ju inget bra, liksom. Så är det ju. Men som sagt, samtidigt har du skrivit på ett kontrakt och du ska göra ditt jobb, så det går ju. Men det är klart att det är inget kul om man märker att energin försvinner. Och är det någon som märker det, så är det ju spelarna, liksom. Så då kommer ju de snabbt säga så här, vad är det som händer? Så att det är klurig situation här. Och det är samma med spelare, när de börjar säga att de vill lämna. Då kan jag säga, men kör ända fram nu och stå och peppa dem, liksom. Men de joggar ju fram, liksom, och man vet ju att det är över, liksom. Så att det är lite för lätt att ta sig ur ett kontrakt egentligen. Men som tränare så är det ju, ja, spelarna märker ju direkt, så det är kört direkt. Nej, man vill inte ha en tjurig tränare av den anledningen. Efter matchen så lottades det ju att Mjällby blir hemmalag i cupen. Och citerar Samuel Gustafsson, sa det är vad det är. Det är en pissarena såklart. Det hade varit bättre att spela här. Ja, men det är klart att han vill göra det. Det är klart att han vill göra det. Ja, precis, han vet att, och han går ju ut innan den här matchen och gnäller om att alla är så hårda mot oss och så där. Jag hade ju förhoppningar att de hade växt ifrån det där, för att när vi mötte dem så sa jag till Råp och Nordin och var i deras ansikten, och efter 25 minuter gick båda ut till Peter Järsson och sa, byt ut oss, de håller ändå bara på att sparka på oss hela tiden, typ så. Jag trodde de hade växt bort från det där, för det kommer ju alla lag göra nu. Nu kommer alla lag vara på dem hela tiden, så för att de gjorde så där dumt, liksom. Mm. Och sen att han säger en sån här sak, det är ju liksom minuspsyke, för att då sitter de i Mjällby och tycker det är ännu roligare. Att nu ska vi på de där jävlarna och gräs, och de kommer inte riktigt kunna spela samma spel och sådär. Så att han är ju dum som avslöjar att det här blir jobbigt, liksom, redan nu. Ja, men det är ju en vinkel. Men det jag har sett på Twitter är att folk är så himla mycket att han ska dra åt helvete för att han spelar på konstgräs själv. Och det var väldigt hårda tongångar. Ja. Var det så farligt? Nej, jag tycker inte. Det var helt obegripligt. Ja, det var väl en svängintervju där han inte var rolig. Jag tror att om man scrollar i sitt flöde så är det det enda man ser. Ja, det var jättekonstigt. Ja, men facit finns ju på Twitter. Det är ju riktigt. Jag vet. Men sen blir, det vinklas ju alltid hårdare i skrift också. Ja. Än han säger. Han säger det ju bara i periferin. Ja, det är en pissarena. Mm. Och sen blir det ju, det målas ju större. Lite det kul sagt. Ja, jag tyckte också att pissarena är roligt ord. Ja, de borde kallas det. Ja. Ja. De är inte negativa med det, Mjällby. De tycker det är perfekt ju. Ja. De vet ju. Vi pratar ju alltid om hur svårt det är att åka till Strandvallen. Och det är så jobbigt allting och sådär. Jag menar, det här förstärker bara dem. De kommer tycka att det är ännu bättre ju. Det är jättebra branding. De här går ut och gnäller. Ja, ja, hela traktorsgrejen och allt. Det är väl perfekt. Ja. Därför att fattar man för någon skulle bli sur på Gustafsson för att han hjälper dem lite grann. Nej. Ja. Nej, men Twitter är fantastiskt. Det syns att jag inte är med där. Det är facit på allting. Det är mycket genier som är där. Så är det, så här. Snabbt då tänker jag om landslagsuttagningen. Det är samling den här veckan. Det är match på fredag mot Belgien. Ingen kan just, men en 42-årig snart Zlatan. Vad har du för tankar om den truppen? Nej, men det är ju, Janne och de har ju en plan på hur de vill jobba, och det är väl det bästa de kan ha egentligen på det sättet. Sen kan man ju alltid hålla på att diskutera någon hit eller dit, men skulle han ens ha startat och sådär. Det blir ju alltid lite tjabbel ibland mellan varför inte han med, och sen är han egentligen inte aktuell. Och vad jag fattar som, så tar man ju ut spelare i landslag ibland så där folk kan acceptera att jag är bänk. Mm. Medan någon annan kanske tycker att jag ska spela, och då blir den, går den runt i 6-8 dagar och tjurig, liksom. Och då kanske det är bättre att ta bort den spelaren. Så det är så som jag blivit tillsagd att det kan vara. Och jag hade inte köpt det. Men jag fattar att de vill ha lite lugn och ro också så här, inför de här viktiga matcherna. Men det är väl kul. Och att Zlatan är med, det är ju klart att han är med för att pusha allihopa, liksom. Och sen behövs det sista 10, då kastar man väl in honom. Typ, så. Men att det är nog mest för att vara med runt laget.
Vad gör det med dig att Zlatan fortfarande är med i landslaget? Jag vågar inte säga det, för folk, då kommer Twitter gå emot mig. Tycker du att han är slut? Jag är lite trött på hela snackeriet kring det, om jag ska vara ärlig. Alltså så här, och om han ska vara en del av truppen, men ta in honom då, så får han väl sitta där och typ... jag vet inte. Ja, då får han väl vara en fluffer för truppen. Ja. Men jag är ganska trött på allt snack kring Zlatan. Vi borde klara oss utan honom på det sättet, tycker jag. Ja, Granqvist-rollen. Ja, men precis. Det är en märklig... Fluffer är ett bra ord. Det är sällan man har den här situationen. Ska vi ta med en 42-åring eller in? Nej, men det är också allt skriveri kring det som är så här, ja, vi vet att han antagligen inte kommer att spela fulla matcher på det sättet. Släpp det. Att det tar syre liksom. Ja, jag tycker det. Mm. Men Alex, hur hade i stora drag, vad hade hypotetiskt, hur hade din trupp sett ut kontra den vi har nu? Vad hade skilt? Nej, men det är för tidigt och jag har inte ens tittat på de bra sakerna, jag ska vara ärlig, så jag vet inte. Man måste ju veta form och allt sånt här. Det enda jag vet är att jag vill alltid ha med Jakob Rinne, för jag tycker att han är en av Sveriges bästa målvakter. Men han är en sån där som inte åker dit och tycker att det är lite roligt att springa runt med landslagsöverall. Liksom, men han tycker jag är svinbra målvakt, så han vill jag alltid ha med. Kan det vara så till och med att man får ett samtal från Janne som är, hej, vill du vara tredje målvakt? Och då säger man nej. Och därför så, och sen blir folk arga då på tyckarplats för att man inte har tagit med Sveriges bästa tredje målvakt. Kan det bli så liksom? Ja, men så är det ju, men han är inte dum. Han fattar ju att Olsen och Nordfeldt är bättre, eller liksom att de är där. Det fattar ju han liksom så, men han är målaktig, det är ju som målaktig det är. Han vill ju ändå liksom visa, ge mig chansen så kommer jag också göra det bra liksom, självklart. Och det gäller ju alla tre i målvakterna, att de tänker ju att jag ska ta det där till slut. Och han har gjort det jättebra i Rotherham, såklart den som är där nu. Men jag är lite färgad i det här läget, men jag tycker att han är alldeles för bra för att inte ha fått chansen i landslaget mer. Men då sitter vi och pratar om en tredje målvakt. Så snälla Twitter, jag har ingen koll på skit att skriva. De har fullt bry med mig nu antagligen. Så det... Ja. Så det var egentligen hon som tvingade mig att säga. Men du, det är dopade siffror då. Men vi har ändå fyra raka segrar för svenska herrlandslaget i talande stund. Om det så, även om det är januari-turné och träningsmatcher. Hur står landslaget nu? Mycket bättre ju. Ja. Det spelar ingen roll vilka man möter. Vinner man så är det en skön känsla. Och de vet att de möter Belgien som är stora, stora favoriter. Men som det interna stridigheter. Ett gnälligt efter VM. Perfekt läge att ha dem. Och liksom verkligen sätta klorna i dem nu. För att det är rörigt där. Så jag tycker att det är perfekt. Ja, fan vad härligt. Och så poäng för Southampton i helgen också. Vi borde spela mot London-lag lite oftare, känns det som faktiskt. Det är ju 6 poäng mot Chelsea och det är kryss mot Arsenal och kryss mot Tottenham. West Ham inte ens kolla på, vi får säkert stryka dem. Men ja, det var starkt att komma tillbaka. Jag var rätt så tjurig när det blev 3-1 där. Men så kom ju 3-2 ganska tidigt. Och när vi fick straff så jag hade ju hellre velat sagt att han la den som en frispark än straff faktiskt. Han har ju bränt 2 straffar innan. Men nu sköt han den som är frispark och då var det underbart att sätta upp den här klikarna. Kul om man bad om en mur. Ja, men det är faktiskt... Jag ser nästan att det är större chans att han gör mål då faktiskt. Ref. Fan, vad härligt. Men du, lycka till på uppdragsträffen då. Så får vi se hur mycket information du kan suga ur om jävlarna. Jag ska in i ögonen och in i hjärnan på högmål. Det kan du vara lugn för. Lova det. Vi behöver ett namn. Ja. Då återkommer vi på måndag. Det är en ära att prata med dig. Har du får höra av dig innan också. Ja, oh, men du challar. Du är en snitchare, så det kommer det inte hända. Och sen så skickar jag information om hur man ska få ett Twitterkonto också, så att då har vi dubbelkontakt. Ja, perfekt. Det låter som ett ställe jag skulle kunna vara riktigt bra på faktiskt. Mm. Det kommer vara skitkul. Yeah. Hör ett hand om dig. God morgon. Ja, vi hörs då. Hej. Ciao, ciao. Axel, han har ju ett sånt här Twitterkonto. Han är en av många med sånt här massa nummer. Han pratar ju i Twitter. Han är ju för bra för Twitter. Ja. Han hade ju dött av notifications överdos. Ja, gud ja. Men Schiffert är en sån, han har ett sånt där hemligt konto som han kollar, vet jag, det berättade han. Jag tror många som har det. Jag vet, men tänk vad kul det hade varit om man fick en tre önskningar av Nande.
Alltså det hade inte varit min tredje önskning, men 12:e önskan hade varit här. Berätta alla kända människor och vad det äggkonton är. Ja, så man ändå kan gå in och se vad de är och kika på. Mm. Fan vad nyfiken. Och man likar. Ja, vilket är liksom, kungen har ju säkert. Mm. Tror du inte? Jag tror inte det. Nej, okej. Det var liksom. Men någon nära kungen, ja. Som säger till kungen, som inte egentligen hade behövt ha ett sånt trollkonto. Exakt, exakt. Mm. Som är, och då heter den kungen 01. Ja, men det är det som är så smart. Det, ja. Då tror man ju aldrig att det nej. Exakt, exakt. Snabb fråga till redaktionen, Viktor. Är det här någonting jag behöver bli med om? Det är reklam nu. Ni hör ju själva. Ja, gå ingenstans, för vi har knappt börjat. Vi tar en liten reklam och är tillbaka om sekunder. Rör sig om. Ja, passa er för belgarnas hårda kanter och Österrikes toppform. Som vanligt gäller ingen torsk i Tallinn och sen ny euforisk show i Baku. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Vi måste sluta med bengaler och att ja, det påverkar showen, som man sa. Medan när vi tittade, tyvärr då, när de intervjuade... Kanske på showen, det är det som är ja, men Milosevic och Sotte och vilka det nu var, då är de mer liksom den här rutinerade och säger jo, men vi är vana. Och så här, jag förstår att det påverkar spelet, jag förstår att han inte vill ha det, men det här är... Kompisköpet. Ja, exakt. Det är en sån stor del av derbyna och det är bara att acceptera. Det kommer inte att bli färre bengaler för att du säger att vi inte vill ha det till nästa match och så vidare och så vidare. Då får ju han be om att prata med snarare supporterna och så här. Jag har ett önskemål. Skulle ni vilja komma förbi Årsta? Kan vi prata lite? Exakt. Så tar vi det där. Och sen om ni vill lyssna på det eller inte, det blir upp till er sen. Men jag bjuder in till ett samtal och så kan vi prata om det. Så att han kan begära ett kvartssamtal snarare. Än att vi kommer ner och liksom blir om spelet. Hade ju tagits emot mycket bättre. Mm. Jag fick framföra mitt. Ni kanske förstår min concern på det hela också. Att så här, men ni kanske kan göra på det här sättet, men... Som... Ja, det är dåligt spel förstås. För det, bara, ja, det blir in, inte bara stiga in grejer vad man kan göra som klubb. Bara, jag ska inte sno showen här, men lite vad vi pratade om bara på årsmötet igår. Det var just kring hur Djurgården bara stod tillbaka med hur vi, klubben då, har behandlat VAR-frågan. När vi röstade igenom det, att vi ska säga nej till VAR i den mån det går. Mm-hmm. Och det inte jobba för det. Och då att det ändå genomsyrar klubben ganska mycket, där spelarna då har... hållt den linjen som vi som klubb pratade om, och tränaren också har nämnt det, och har någon i styrelsen fått frågan som har ändå följt den linjen någonstans också. Mm. Då pratar de om att bestämmer vi lite det här som förening att vi kanske ska verka för pyroteknik, så kanske man ska ha någon som bara står och bankar på att det suger bort med det, hatar det, om vi inte har det. För att går man lite stick i stäv med vad kanske hela föreningen har tillsammans valt för att vi är medlemmar. Mm. Och vi har klippen. Då, älskade vänner, är vi tillbaka. Vi sitter här i Fotbollsmorgon. Solen har börjat kika fram och ingen är väl gladare än alla i har hela Sverige. Har du verkligen det? Nej, det var stora ord. Men det är ljusare än när vi startade i alla fall. Ja. Sol. Det är väl det ljus. Mm. Hur som helst. Den som var frågvis där, det var Camilla Fogelborg. Ja. Välkommen tillbaka efter en liten paus. Nej, tack. Återigen, komiker, manusförfattare, min kollega och... har vi glömt något? Producent. Producent! Ja, producent. Oh, just det. Jättebra. Snyggt, Myggan. Och Myggan. Hej på dig. Mm. Nytt kaffe. Nytt kaffe. Och Fabbe. Vilket gäng vi är. Ja. Fan vad kul vi ska ha. Jag såg här på ditt mobilskal, Camilla. Du är en av dem som skrev alla skämt till Melodifestivalen. Ja. På sig. Mm. De har alltså författat till Melodifestivalen. Precis. Vilket fick ni mest skit för? Oj, vad bra fråga. Det var ju jag, Johannes Finnlaugsson och Jesper då. Men jag skulle säga den som kanske fick mest medialt skit var väl när Birro var sur för att vi... Ja, just det. Den hade vi med här. Ja, okej. Vi fick... Vad heter hon? Karin Boye. Nej. Jo, men det var hon. Ja, men... Med Stin. Jag läste upp en Karin Boye-dikt på riktigt göteborgska, vilket var det att hon svor jättemycket. Och så blev Birro supersur. För visst, nu gissar jag bara, men när ni hade manuset klart innan, trodde ni att det var den som skulle... Nej, absolut inte. Nej. Absolut inte. Ni hade ju tyngre grejer, tänker jag. Men... Ja, vi trodde verkligen inte att den skulle... Att han skulle bli så sur på den. Det var helt sjukt. Vi bara satt och skrattade typ. För att det var så himla stört. Jag trodde det var sant för oss. Alltså vi är ju Chesui, Karin Boye.
han bytte ju profilbild. Jag förlåt att ni har pratat om detta, men det var liksom helt stört. Det är så him- det är en och det var en hyllning. Det var inte som att vi pissar på henne. Alltså, det var ju konstigt. Ja. Men ja, jag tänkte på det också. Det här är också länge sedan, men och det är en sidetrack. Men jag stod ju också i kontrollrummet när fotbollstwitter fick panik och trodde att SVT hade mutat och vi hatar AIK i Musikhjälpen. Ja, just det. Kan vi ta det en snabbis också? Men har ni pratat om det? Nej, nej. Jag har nämnt det för dig då bara. Ja, just det. Ta det från början. Du var också du satt i Musikhjälpen också då? Ja, jag är producent för Musikhjälpen och stod i kontrollrummet. Och så var vi i Göteborg och så spelade vi den Jag ska följa dig. Starix banger. Starix, ja. Och så är det ju, och vi hatar AIK i... Man sjunger det ju. Och så sjöng de det. Och sen i tredje så drog Oscar Sia ner så att man inte hörde klacken. Eller publiken sjunga det. Just det. Och då... Folk på torget skrek och vi hatar AIK. Exakt. Sjöng med i låten. Och då trodde ju jättemånga att liksom SVT och vi liksom censurerade det. Aha. Det är liksom, alltså min hjärna sprängde. Alltså jag brukar liksom aldrig gå ut och kommentera sånt. Nej. Kommentera. Men att jag var så här, att de tror att vi inte skulle låta folk sjunga det. Ja. Nej, det är tokig blev jag. Det är ju, men, och han då var det också att två gånger fick de sjunga det. Ja. Ja, just det. För det var bara en slump. Det är han ju... busade ju bara med dem. Aha. Att han bara såhär, nej. Och så drog han ner liksom. Ja, mycket kan man säga med SVT, men AIK hejar de på. Det var verkligen. Klassiska AIK. Vad härligt. Vi håller oss kvar här, Camilla. Här ska jag vara ärlig. Jag lämnar nästan över ordet till dig. För jag vet inte vad du vill prata om nu. Men jag fick lite panik. När du bara såhär, vad vill du snacka om i Fotbollsmorgon? Ja. Och då tänkte jag, oj vad kan alla gilla? Alla älskar ju Peter Crouch. Det tycker jag är bra, eller? Så är det ju verkligen. Jag bara, verkligen. Du, Fabians tomhet där. Där fick jag inget med honom. Jag nej, men man kan ju ändå tycka att det går. Eller du gör det känsla jag, för Peter Crouch. Alla gillar honom. Jag tycker jättemycket om honom. Och jag, han har ju då en podd sen innan. Det visste jag inte. Men bla bla bla. Men nu har han ju startat en ny podd med sin fru, Abby Clancy. Okay. Som jag har börjat lyssna på. Är hon känd från någon annan sammanhang? Eller är hon mest Peter Crouch fru? Du, det vet faktiskt inte jag. För mig är hon Peter Crouch fru. Kvinnohat. Fru alltså. Kvinnohat från alla. Ja, men det är hon. Nej, jag skulle bara tipsa om den lite. För att den är väldigt rolig. Då har de så här, den heter The Therapy Crouch. Kul. Istället för couch. Ja, exakt. Ja. Och så sitter de och pratar om, de hjälper andra. De får skicka in så här frågor om relationer och sånt där. Och så hjälper de. Men de delar väldigt mycket med sig om sin egen relation. Vilket jag tycker är väldigt kul. Ja, jättebjussigt låter det. Ja, kan man ta en liten titt eller? Tycker jag verkligen. Vi tar en hörlur. Ja, jag tycker bara de här. De är lite härliga tillsammans. You're the only person who can go into Chanel and get it wrong. Right? Like, you bought me a f***ing bum bag. I'm nearly 40. When am I going to wear a bum bag? 100%. If you saw someone that, you know, you think is fashionable wearing, which they do now, I've noticed, people do wear them. They are cool now. They're not what they were. And then he also bought me an orange bag. Orange? Like, literally everything I wear is black. And he bought me an orange bag. I'm like, why'd you do that, Pete? And he said, oh, the girl told me in the shop that it was nice. I was like, well, if the girl told you to put your finger in the fire, would you do that? No. Men det är ju mycket sådär. Mycket att hon outar hur knäpp han är. Och så ger han tillbaka och så skrattar de. De var jättemysiga. Det finns ett annat klipp på TikTok där hon berättar att han köper jättemycket kläder på total.com. Mm-hmm. Som jag tycker är så jävla mysigt. Det finns ett TikTok här så vi måste kolla på det. Det var så jävla mysigt. Should we talk about your activity on tootall.com? Pete found this website. Great site. He's never been able to get a pair of tracky bottoms to fit him. And he found this tootall. I think he did a photo shoot. And one of the stylists on it had some items from this tootall.com or whatever it's called. Lanky as f.com. Reasonably priced. But the difference is, all the stuff that doesn't fit you keep. Which is just totally... That's not true. A total waste. These trousers that I'm sporting today, too tall. Okay. Ja, men det var så mysigt. För det första tror man ju too tall är att han har köpt typ sexleksaker. Ja, det låter ju jättegrovt. Ja, verkligen. Det är dåligt. Men det var så jättemysigt. Typ de pratar om så här, deras liv, hon pratar ganska mycket om typ synen på
henne som fotbollsfru, mm. vilket kan vara ganska härligt mm. att se och höra. Det var bara tips. Jag lyssnade på deras hans förra podd. Ja. Ja, och hon var ju rätt stor del av den också. Ja. Mm. Så att det var ett bra samspel. Mm. Han och två killar och så dök hon upp ganska mycket. Och så gömde han sånt för Abby på så här. Så det är otroligt. Mm. Hur mycket har de kört? De har inte kört så länge. Det är ganska nytt faktiskt. Men jag vet inte. Jag bara tycker de är så jävla lika. Men olika på något sätt. Och han är a sweetheart. Och han är liksom så här, den, för mig är han den fotbollsspelaren som också man så här ranglig tonåring. Som bara så här, hängt med. Jag vet inte. Förstår ni vad jag menar? Mm. Den klassiska engelska fotbollskillen. Han är så ärlig på något sätt. Ja. Han hittar någon bra ton. Liksom så här. Kan vara helt ärlig. Och han bjuder på sig själv utan att det känns som att det är lyteskomik. Han är bara helt soft med det. Det är därför känns det nice att kunna skratta åt det. För det är inte så här att hon mobbar ju inte honom. Nej, nej. Han är ju helt avslappnad i situationen. Och det är väldigt behagligt. I den andra podden så är det ett avsnitt där den är om Hässleholm-året. Som är väldigt han har väldigt bra distans. Men mycket prat om den här, vet du, planksteken och stor stark och sånt. Och då var han var inte gammal då. Nej, och hade med sig en polare och de var så ung. Nej. Alltså det var inte att han var 14 liksom. Nej, men han var ju ändå 22 år. Eller så. Ja. Jag vet inte. Men hans polare ska inte vara tjej. Du ville kolla mobilen nu eller? Du ville kolla fakta. Fan vad du blev sugen. Jag tror min gammal skeptisk. Ja, jag är skeptisk. Men hans polare ska vara tjej väldigt fort. Ja. Så pratade de just att det började så bra. De två ungkarlar i Hässleholm. Liksom. Och sen efter en vecka så var han liksom ensam på puben. Mm. Och försökte hålla uppe det här samma goet. Två ungkarlar i Hässleholm. Det är ju dokumentären om honom. Han blev kvar tror jag, den här killen. Så att, eller ja. Men det är ju intressant, man återkommer ju ofta till liksom, så fort någon amerikan är med i tv så slås man ju hur bra de är att prata i kameran, men också är bara är verbalt smooth. Det är ju aldrig folk från England. Nej, men man blir ju ändå imponerad här. Alltså, visst, jag kan ju inte engelska så bra. Han kanske är jätte, men han känns ändå... Det är ju show det här. Ja, det är inte när, vem fan vet jag, nu är han i tv, Limpar kanske pratar, Roger Ljung. Han är ju en ex-fotbollsspelare som bjuder på underhållning. Mm. Det är inte alla som man kan kräva det av. Lagom knäpp. Han har fått döpa sin son till Divic efter Divic Origi i den här förra podden. Mm. Oj, vad härligt. Han fick rösta, folk röstade på det. Han försökte övertala Abby. Det var en väldigt kul period. Men vadå, är det skarpt läge nu? Nej, det tror jag inte. Utan det blev något annat land. Liksom. Men då kallar de Divic i podden länge. Det är väldigt det är helt livsfarligt att låta folk rösta. Barn ska heta. Vad mysigt. Och du, Robin, om Robin hade gjort det. Du har så mycket hjärta också. Så du hade inte kunnat döpa barnet till det. Det är det. En annan person har varit såhär, ja, fuck you guys. Ja, tack för att ni var uppenbart bara hittat på det här. Ja. Det var kul. Din behöver heta Bulle. Ja, nu får det väl bli så då. Det var ju, det har jag nämnde det faktiskt här som förra veckan. Men det var ju mycket, mycket nära att det hette Korven i mellannamn. Men alltså, jag ville det som 9-åring. Uh-huh. Pappa sa, ja, du får heta vad du vill. Och mamma sa, då skiljer jag mig. Så det var och skiljer jag sig med dig. Otroligt skarpt läge ändå. Så. Ja, verkligen, verkligen. Men det bidde inte, för de är fortfarande gifta. Men det är också jobbigt med sökande människor som vill ha ett smeknamn. Ja. Alltså då vill man ju inte kalla dem det. Man hade ju inte velat kalla dig Korven då. Nej, men jag är 9, du kan ju inte döma mig inte om dem som 9. Nej, jag bara säger, jag tycker inte barn ska nicka, och jag tycker inte barn ska göra det. Kalla mig Korven, nej det är bra. Jag känner en familj som 3-4 barn kanske. Mm. Och alla vill rösta på ett namn pappan ska ha i andra namn. Mm. Drog ett kuvert, skicka in det till Skatteverket. Nej! Jo, så att han då, på sitt jobb, kommer hans sekreterare in och säger att det är något som inte stämmer. Du får massa post i ett annat namn och du måste skriva om alla bolagsstyrelser. Nej, fy fan. Och då kom det fram vad det var. Jag, cliffhanger. Jag ska kolla upp vad det var. Oj, vad var det? Herregud, vilken cliffhanger. Ja. Ja, det får bli en cliffhanger därför att för exakt en månad sedan presenterades han som ny expert på Discovery+. Men, nu lämnar han det arbetet. Det är sånt som händer när man är het på tränarmarknaden. För istället så blev Bartosz Jellak ny huvudtränare för den ungerska klubben. Ursäkta uttalet då. Färvar FC. Mm. Ja, vi provar uttalet lite vidare. Det här vill vi såklart veta mer om. Därför är vi väldigt glada att säga varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Bartosz Jellak. Tusen tack. Hur mår du? Har du mig bra? Jättebra. Ja, vad roligt. Hur mår du en sån här morgon? Jag mår jättebra. Jag har faktiskt en lite ledig dag framför oss här. Så
Det har ju varit jäkligt intensivt sen jag kom hit, så det ska bli skönt att få njuta lite av en ledig dag och hämta lite kraft inför nästa vecka. Hur har den första tiden varit? Nej, men det har varit otroligt intensivt. Jag kom ju ner i tisdags kväll. Då var väl kontraktet mer eller mindre färdigförhandlat, men det var väl lite detaljer kvar, och sen så fortsatte det lite förhandlingar tisdag morgon och sen onsdag morgon, och sen så tog jag första träningen på onsdag eftermiddag. Så det har ju varit liksom från 0 till 100 på något sätt. Jag har ju varit utan jobb ett tag, och sen var det bara rätt in i hetluften här och match i lördags och sådär. Så det, man känner att man lever, men det är ju fantastiskt kul också. Vad är första träningen när du kommer in till laget? Sånt, vad gör man då? Vad säger man då? I det här fallet så handlar det mycket om att, jag menar, det här är ju en klubb som har legat i toppen i varje år i princip och liksom vunnit några titlar här på 2000-talet, och de har ju en ovana av de här situationerna att ligga där de ligger. Så någonstans så för min del så handlar det om att ingjuta lite mod och lite trygghet i det vi ska göra. Det sades till mig att det var en splittrad grupp och att det fanns liksom lite konflikter i omklädningsrummet och sådär. Någonstans så måste man ju vända blad och få dem att tro på de här 10 sista matcherna. Så, mycket av snacket handlar om det, och sen så handlar det bara om att vara väldigt tydlig i allt man gör. Och det, ja, de för första dagarna kändes bra och vi vann ju senast. Så det, man får väl hoppas att det gav någon resultat. Mm. Just det, för det blev seger i första matchen, precis. Men har du märkt av de här splittringarna? Nej, faktiskt inte. Det är klart att liksom, de som har varit i klubben ett tag, liksom, det är ju det de sa, att laget har ju haft sina problem och det har väl varit liksom allmänt känt att det har varit så i klubben. Men jag upplever i de samtalen som jag har haft att nu kör vi tillsammans, och det såg, ur den aspekten såg det oerhört bra ut i lördags. Det var verkligen en riktig laginsats från hela gänget, även de som satt på bänken var med och pushade, så det kändes, det var ju en bra signal till mig att vi är på väg åt rätt håll i alla fall. Mm. Vilka utmaningar ställs du inför när du kommer in så här mitt under säsong, lite som du gjorde med AIK 2020, att Vad ställs du inför på träningar och på match? Och du gick in lite på hur du kommunicerar, men jag tänker hur du lägger upp träningar och så vidare i det här läget specifikt. Ja, men alltså det svåra här är ju att liksom, jag tycker alltid det tar ju alltid längst tid att utveckla ett anfallsspel, för att det kräver lite självförtroende, det kräver lite att spelare vågar ta lite risk, och när du befinner dig i det här läget som laget har gjort, så har de ju liksom, det såg man ju på den här matchen vi spelade nu, de hade ju liksom, även om vi hade tränat mycket anfallsspel innan matchen, så vågar de ju inte riktigt på grund av självförtroendet, så du ärver ju ett självförtroende som är svårt att vända. Och det lustiga är att efter att vi gör 2-0 i slutet på den här matchen, då går ju det liksom, man ser så otroligt tydligt att spela, det är som att en sten släpper liksom från dem och från deras axlar, och helt plötsligt så är det ett annat fotbollslag som börjar spela fotboll. Så liksom, det svåra är just att det här med självförtroendet, och men det enkla ska jag väl säga, om man får säga att någonting är enkelt, det är ju att om laget vill någonting så köper de ju idéerna. Bara man är tydlig och tror på det så köper de ju, för jag menar, det är ingen som vill sitta i den sitsen som man är nu när man har liksom tippats för att man ska slåss om ett guld. Fehervar sa jag då, vad är det för klubb? Vill du pitcha den för oss? Ja, det står ju fel här till och med, det är Moll Fehervar om vi ska vara helt korrekta. Just, det såg jag i tabellen. Det är gamla videotor. Så det är ju liksom Videoton och Ferencvaros har ju varit de två stora klubbarna här nere. Och Ferencvaros går ju som tåget fortfarande. Just det. Nej, men det här är ju en klubb med oerhört stora resurser skulle jag säga. Alltså träningsanläggningsmässigt så befinner vi oss på, ja, jag vet inte, det är toppklass i Europa i alla fall. Av det jag har sett. Så förutsättningarna, det finns ju inga ursäkter där för varken mig eller spelare att peka på.
Så där är bra, en jättefin arena. Just nu så är det inte så mycket folk på matcherna eftersom resultaten har varit så dåliga, men förhoppningsvis så kan vi vända på det också och få med oss supportrarna i den resan. Så det är ju det som gör det lite spännande med den här klubben, att det finns ju, fixar vi bara det här och vi har en bit av andra, så har vi en uppsida, att vi kan liksom bygga någonting, fortsätta bygga någonting. Så för klubben som kallas Viddy, säger alla, så finns det ju en framtid, men vi måste lösa den här våren. Vad hände med Videoton? Videoton var ju en lokal firma här som tillverkade allt, fick jag förklara för mig. Allt från tv-apparater, kylskåp till andra prylar och tryckte böcker eller vad man gjorde. Så nej, men de var på den tiden, de var ju stora i den här staden. Sen så bytte man ägare och det är ju ägarbytena som har gjort det här. Så egentligen så MOL som är innanför här, det är ju en bensinmackskedja, så han som äger klubben äger ju hela den här bensinmackskedjan. Men supportrarna vill ju vara kvar vid Videoton och vi kallas ju Viddy. Det är ju liksom förkortningen, så det har varit en liten namnresa där. Videoton med mycket. Otroligt. Ja, svensk. Väldigt snyggt av dig, Fabian. Ja, vad härligt, vad härligt. Men det blev ett kort gästspel som expert för dig på Discovery. Hur många besök blev det? Jag såg ett, tror jag, med all respekt. Var det fler? Jag gjorde ju inte en enda sändning i Discovery. Var det så till och med? Då minns jag fel. Kanske drömt det. Ja. Så måste det ha varit. Nej, men jag lyckades ju stöka till där, du vet, med ta lite studie, träna lite i studion, göra lite ändringar i kommande schema med Nordin Garisic, skicka han till andra ställen och liksom ta en pressfotografering som säkert kostade ett par antal. Kanske var den jag frågade. Och dagen efter så satt jag på, eller på kvällen så satt jag på ett flyg till Ungern liksom. Det gick jäkligt snabbt, så Per som är sportchef där på Discovery måste vara jävligt nöjd med den här insatsen. Jag har inte ens mage att skicka faktura för de dagarna jag har jobbat faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men kommer du dyka upp i någon sändning så här i efterhand som är förinspelad? Nej, inte ens det. Men då jävla ska jag skicka en faktura. Ja, verkligen. Nu har du i alla fall raden i CV:t, oavsett vad de säger. Ja, precis. Nej, men det var, skämt åsido, så var det ju faktiskt en, jag såg ju verkligen fram emot det, att det skulle bli en rolig grej. Och det som var roligt, det var ju att jag hann ju träffa alla och lära känna alla. Vi har jobbat på något sätt med varandra innan, i och med att man har varit i studion och sådär, men jäklar vilket trevligt gäng till att börja med, men alla de som jobbar där både framför och bakom kameran, men så oerhört professionella, och det är liksom, man förstår ju varför Allsvenskan blir en så pass bra produkt när man ser det gänget som jobbar med det, för det är inte självklart att, nu man har varit runt lite grann, att liksom produktionerna ser ut på det sättet, men i jämbördiga länder, men jag är riktigt imponerad över det jobbet de gjorde, så det var synd, men kanske en annan gång, hoppas inte allt för nära i närtid. Just det, men du, var det några andra klubbar som ryckte i dig? Jo, men jag har väl haft lite förfrågningar så där. Sen är det ju så där liksom att det finns rader av förfrågningar. Jag menar, en del förfrågningar leder ju till konkreta intervjuer, och andra förfrågningar är ju att de ringer och stämmer av läget om man är intresserad, och så kanske man är en av ett par kandidater. Men på den här perioden så har jag väl varit inne i kanske 3-4 riktigt så här konkreta diskussioner. Sen har det liksom inte riktigt känts optimalt för mig, och jag har inte heller haft någon stress att ta något jobb, men när Viddy ringde så kändes det bara så jäkla självklart, med tanke på potentialet i den här klubben, så då gick det väldigt fort. Men när man är arbetslös tränare så ska man vara nöjd för varje samtal man får, för det är många som vill ha ett fotbollsjobb, och man ska vara ödmjuk inför det. Och en dag kommer telefonen sluta ringa, så man får vara glad över det intresset som har funnits, helt enkelt. Men när du är arbetslös, vad är det du saknar framförallt med att stå som tränare?
Jag ska säga, det sjuka är att lika mycket som att man saknar känslan efter vinst som jag fick uppleva i lördagskväll här, den här liksom inte euforin men liksom någon blandning av både lättnad och att livet blir i färgfilm, så kan jag, har jag faktiskt saknat torskarna också. Mm. Det är helt sjukt alltså, men det här liksom berg- och dalbanan, det är den man saknar. Man saknar det här liksom, de här vinsterna blir ju inte lika sköna om man inte ibland åker på en liten käftsmäll. Så det, känslan har jag saknat, och den här veckan som bygger upp till matchen med att jobba med en process, liksom en matchplan och liksom försöka utveckla spelidén för varje vecka och sådär. Så, man har det där någonstans i blodet på något sätt, att det måste vara en sån process varje vecka för att man ska känna att man lever, och det har väl varit den största saknaden skulle jag säga. Det är svårt att presentera det för spelarna så. Nu längtar jag efter en förlust. Ja, det behöver man nog inte säga. Men vi pratade mycket inför den här matchen om att liksom, viljan att vinna ju var större än rädslan att förlora. Och ska man bearbeta ångest och sådana grejer, så ska man ibland kasta in sig i den här ångesten också liksom, så för att bli vän med den. Så det finns någonting där för alla tränare, tror jag. Just det. Du, Discovery blev blåsta på din expertis, men inte vi. Så jag undrar, vilka vinner Allsvenskan? Jag hann ju förbereda mig lite. Jag tycker att jag var tidigt nere och tittade på träningsläger i Marbella. Det hann jag också med att göra faktiskt. Inte på Discoverys räkning i alla fall. Men jag var nere i Marbella och tittade på Häcken, var där, Malmö var där, Hammarby var där. Så jag har liksom följt rätt mycket av förberedelserna. Och det laget som har imponerat hela tiden på mig är ju Häcken. Och det visade de igår också. Det enda som oroar mig lite grann för... vi har ju gått fantastiskt i cupen. Och man brukar väl säga det bland tränare att det sämsta du kan göra i Sverige är att vinna cupen. För då får du gå på sommaren. Sen så tror jag att Häcken har byggt på någon form av kontinuitet här och spelidé, och liksom de känner sig trygga i det. Men någonstans i bakhuvudet så har jag med mig det att jag hoppas inte för deras skull att de har bränt allt krut redan här. Då, för jag menar, De ser ju fantastiskt lätta ut i benen och liksom kvicka och allting, och ska det hålla nu då? Så plus att motståndarna förra året så underskattades ju de en del, och i år så har de ju någonting de inte hade förra året, så medan vi andra hade landslagsspelare som åkte på läger, så tror jag inte de hade så mycket landslagsspelare när det väl var landslagsuppehåll, och dessutom så hade de inget Europaspel. Och det, allt det där kommer i år, så vi får se, men för mig är de ju favoriter, men det har sina farhågor. Det ska bli spännande. Ja, verkligen, verkligen. Du, har du koll på det, när du möter Jonathan Levi förresten i ligan? Han är ju i samma serie. Ja, men jag tror vi har dem kvar. Man möts ju tre gånger här nere. Det är en 12-lagsserie, så man möts ju tre gånger. Så jag såg en match för inte allt för länge sedan när jag gjorde mina förberedelser här. Då gjorde han ett jäkla mål. Jag tror det var den matchen. Han gjorde ett jäkla mål, Jonathan. Med höger då? Låter rimligt. Ja, han vek in från vänster och klippte den med höger. Ja. Stämmer i bortre krysset. Så, nej, jag vet faktiskt inte. Men det är en match i taget, va? Ja, men vi ber att få återkomma inför det hatmötet. Snackar vi upp det tillsammans. Hat. Ja, svensk derbyt. Ja, exakt. Det var jättefint att prata med dig. God morgon och lycka till. Lycka till. Bara. Lycka till. Ja, men god morgon. Ha det så gott. Tusen tack. Ha det gott. Hej. Underbart. Skön med så. Sån liten Michael Scott-tv också på hotellet. Ja, verkligen. Hela hotellrummet behöver vi prata om egentligen. Vi gör vi tillfälle. Ett förlängd sändningstid. Otroligt litet för att vara huvudtränare. Men verkligen. Europas bästa träningsanläggning. Jag tänkte det också. Det gick inte ihop. Inte. Det kanske bara var, det kanske var toaletten det där. Ja. Då har de sängar på toaletten. Det får de lov att ha. Ja, det får de lov att ha. Det är mitt ungen. Ja.
Vi ska traska vidare här. Vi ska lyfta luren igen här alldeles strax. Det är nämligen så här. Han är Mjällbys succé nyförvärv. Hittills är det målgaranti när han spelar. Och i förrgår blev han segerskytt mot Hammarby, som vi ju nämnde. När Listerlandets stolthet för första gången blev klara för final i Svenska cupen. God morgon och varmt välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon, Alexander Johansson. God morgon, god morgon. Hur var läget? Det är bra, det är bra. Det är skönt att, ja, vad ska man säga, vakna upp med en vinst i ryggen. Ja, jag kan tro det. Ja, men det är jäkligt skönt, jäkligt skönt. Just det. Vi pratade här innan om vilka som tjänar eller förlorar på att det är så långt kvar till finalen. Skulle ni helst se att det är final imorgon? Jag vet inte riktigt. Båda lagen har ju tid att förbereda sig alltihopa liksom. Så det, nej. Sen, som du säger, visst, vi har lite vind i ryggen, vad man säger. Så det är klart att det blir nog bra i vilka fall, det tror jag. Men då kanske det å andra sidan fanns utrymme att fira i lördags, eller? Ja, vi var hos vår målvakt Noel Törnqvist, och så Tom tog med sin lilla gitarr och så fick han spela trubadur liksom. Han har ganska bra sångröst, det får man ge honom. Så vi sjöng lite Oasis och lite sådana klassiker. Så det var Wonderwall. Det var Wonderwall. Ja, exakt så. Ett underbart så här högstadiefirat. Ja, vi är jätteglad. Ja, fan. Men det är så det ska vara. Det ska vara lite mysigt så. Verkligen mysigt. Många har ju, vi har nämnt det tidigare också, många har ju gnällt på underlaget på Strandvallen. Och igår så sa ju Samuel Gustafsson att han kallade det för en pissarena helt enkelt. Nu är det läge för replik. Jag vet inte, det får stå för honom i så fall. Alla tycker att sin egna hemmaarena är jättebra, tror jag. Men sett på skicka på gräset, så tycker jag att det är jättebra. För att vara speciellt för att vara match. Det är så. Och då antar jag att det kommer vara ännu bättre i maj. Så vi får väl ta det då, så får vi se vad han säger i maj. Och vi har ju det om inte att pissarena är någonting positivt. Att det är bra branding. Verkligen. Ja, så att vi tycker ju bara omfamna det. Mm. Ja, men det ska väl vara lite Mjällby med. Det här var konstigt om vi hade byggt upp så att det passar alla motståndarlag. Det ska ju passa oss liksom. Det är våra hemmaarena, så det ska ju passa oss. Och vi älskar. Men blev det lite hetsk stämning när det här nådde er? Eller var det mer, som sagt, på mitt Twitter som det var känslor? Under trubadurkvällen. Rökt en sträng. Vänta. Nej, fan, nej, men det var lugnt. Det var lugnt. Det var länge så. Vi var bara mer glada att men fan vad gött det blir på Strandvallen. Då borde våra chanser öka, tycker man ju. Ja, som sagt, vi får väl se vad de säger i maj om gräset. Antagligen kommer det att vara något litet fel på det. Just det. Men du, personligen, det har blivit mål från din sida i alla cupmatcher. Varför går det så bra? Nej, jag vet inte. Det är väl lite tur och lite skicklighet. liksom det, på något sätt så dyker man väl upp det. Dyker man upp i boxen och sånt. Och det är väl ens uppdrag som anfaller, tänker jag. Så det är något bra gör man väl, antar jag. Men har du inte någon tanke om att har du inte ändrat kosten eller bytt religion eller någonting har du fan ändrat på? Det hade varit jävligt bra om jag hade gjort något sånt. Men ja. Nej, jag vet inte. Nej. Ja, som sagt, bara jobba hårt är väl så jävla tråkigt svar liksom, men det är väl det. Alltså, vi är väl ett gäng som vi jobbar oss lite för varandra, och till slut så bryter man ner motståndet, tänkte jag säga. Men alltså, man blir ju jobbig. Alltså, jag kan ju tänka på motstånd, tycker jag, men sicken idiot, ta den löpningen igen, han kommer ju aldrig ta bollen liksom. Men den här nionde, tionde gången plötsligt så dyker man upp där, och då får man en chans. Och sen, såklart gäller det att vara effektiv när man får dem, men nej, det är kul att bara vara en idiot på plan liksom. Alltså så löpa på ingenting och sånt. Det låter som verkligen som Jakob Bergströms ersättare. Ja, vi får se. Jag tyckte han var otroligt bra i Djurgården, tänkte jag säga, i Mjällby. Det är väl kul. Vart kul att vara lika bra som honom, men vi får väl se om jag lyckas med. Men är du inne i ett skov nu, eller kommer du snitta ett mål per match? Jag vet inte, vi får väl hoppas. Rael, liksom. Då,
Ja, exakt. Nej, det får väl hoppas. Det var kul liksom. Det blir nog tufft. Då tror jag att då ökar jag ganska bra i fantasyvärde, det tror jag. Men otroligt. Dagen efter. Det blir nog bra i vilket fall. Jag kan lösa några mål. Passar du dig för att gå så på A-brunnar nu och typ om det kommer en svart katt att du spottar och sådana saker nu? Det låter nästan som att ni har tänkt mer på sådana här livskyldigheter. Lite kanske. Jag måste börja med det verkligen. Eller att ingen av oss tränar. Det är väl så här att vi gör inte den andra delen. Kanske. Mm. Men för egen del, om man tänker sig att det går väldigt bra för dig just nu och det blir mycket mål och sånt. För egen del hade det varit nice. Alltså, grämer det dig personligen att det är så långt tills final? Det tycker jag inte. Det blir kul allsvenska börja om 2 veckor. Så då har man det att se fram emot. Och sen så blir det en jäkla bonus. Detta är ju bara en bonus från början, tänker jag. Det är länge som har tänkt att vi ska gå så här långt och... Ja, var vi favorit i gruppen? Jag vet inte riktigt. Det var väl Sirius som var det och så var vi tätt efter. Sen så mötte vi Kalmar och så var det ju tufft. Och nu Hammarby, så jag tänker att vi har inte varit riktiga favoriter någon gång. Och det tror jag inte vi kommer vara i finalen heller. Så vi kommer slå i underläge då också. Liksom. Så det är kul att kanske man ska ha lite distans på det. Låta det smälta lite och så börjar vi med Allsvenskan om 2 veckor. Jävlar vad du spelar ner det. Men du, har folk som tippat er långt ner i tabellen, ska de tänka om? Jag vet inte, de får väl se. Det kanske är helt annorlunda. När det är cupmatcher så är det ju en match i taget. Liksom allt kan hända på 90 minuter i Allsvenskan. Det är ju 30 matcher som ska spelas och då kan man göra någon platt match då och då. Men sett över 30 matcher så tycker jag att vi ska vara ganska bra. Sen vad ganska bra är, det får ni säga vad det är. Förlåt. Du harkade dig. Men jag hade en fråga. Men jag tänkte, nu när du kommer från Varberg, utåt sett så är ju Mjällby och Varberg klubbar man liksom jämför med varandra, men jobbiga att möta på sina respektive hemmaarenor. Om du vill beskriva skillnaderna mellan klubbarna och vad står Mjällby, vad står Varberg och sådär. Jag tycker att Varberg 2020 är mer likt än vad Mjällby är nu. Eller, alltså Mjällby nu och Varberg 2020 är de mest lika, vad ska man säga, uppsättningarna. 2020 Varberg var det ju lite att oj fan vad heter vi i Allsvenskan. Och vi hade många killar som inte tog det för givet. Om vi säger så, Gustav Norlin sprang jättemycket. Astrid Samani, otrolig också liksom. Och det var många som liksom inte tog det för givet och sånt där. Sen så 2021 så tappade vi lite gubbar med Norlin och Selman och alltihopa. Så då delade vi upp målskyttet lite och alltihopa. Och sen så 2022 så blev det ännu mindre. Så det rent liksom, det blev väl att man ändrade lite spelstil från 2020 i Varberg till 2022. Och jag skulle nog säga att vi i Mjällby är mer lika Varberg 2020. Mycket, mycket löpmeter och mycket onödiga löpmeter kanske som gör att man öppnar upp för någon annan lite senare i matchen. Vi måste ju också fråga Alexander om presentationsvideon. Han spelar huvudrollen. Från vilken var det? Vilken var Tinder. Ja just det var Tinder du var med. Har det gett ringer? Hur bra är den? Men den är rolig. När jag kom dit och signade lite så skulle de förklara lite hur den kommer se ut och alltihopa. Och jag kände ju nej, detta kommer inte bli bra. Detta kommer bli något stelt. Men det blev ju succé. Det är Douglas som jobbar där innan nu, som är magiker på heltid nu då. Han gjorde mirakel tänkte jag säga. Så det är jäkla rolig presentationsvideo. Nej, det är bara lyfta på hatten. Vi har med dem här också och pratat om de här presentationsvideorna. Men vi pratade med Axén lite om det här innan. Jag förstår om det är svårt för dig att säga ja på en sån fråga. Men kan det vara en förbannelse att gå så bra i kuppen? De pratade om det. Att om man, det sämsta man kan göra som tränare sa Bart och säga att vinna kuppen. För då åker man ur. Finns det en rädsla att lägga för mycket glädje i den här korgen och spela för mycket Wonderwall? jag vet inte. Då kanske det kommer det med den distansen till finalplatsen. Att man hinner smälta lite och liksom att
man inte rider på någon ja, bra våg och tror att allt är guld och gröna skogar, utan man kanske ska liksom komma ner på jorden igen och spela 2-3 allsvenska matcher och se till att okej, vi kan göra det bra här också. Just det. Här är en fråga som jag inte bottnar i eftersom jag inte är en del av det själv. Men jag läser innantill här så vi ska välja. Du får lyfta fram någon annan utöver dig själv. Vilka från Mjällby ska man ha i sitt allsvenska fantasylag? Adam Ståhl tycker jag gör det väldigt bra. Sen såg jag att Colin var ganska billig. Colin Rössler. Han låg ju på 4,5 och det är en ganska bra budgetback, om man kan säga så. För här, jag tror att han kommer spela väldigt mycket. Men sen har vi också med vad heter han? Ståhl då, Adam Ståhl, att han står som back men spelade anfallare i förrgår. Och klart, det är ju ganska bra alternativ då. Hur många spelar fantasy? I laget eller vad menar du? Ja, du vill ha siffror på tolka fritt i allsvenskan och eller i ditt lag. Jag tittade nyss. I Sverige. Nu, just nu är det 2700 registrerade spelare. Exakt. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt, men det är kul att ha lite småkoll liksom. Ja. Men jag har ingen sån siffra, det kan jag inte säga att jag har. Nej, men jag menar, för ibland, jag spelar Premier League då, och ibland dyker upp så här, nu har Martinelli, han har kaptenat Ödegård. Ja, precis. Kan det bli sådana grejer också, att det blir lite, hur fan kan du ha mig på bänken? Vi är ju kompisar, kan det bli den situationen? Så, nej, men då är det väl så att man bara hetsar. Jag snackade lite med Sebina Nasi häromdagen också. Och så sa jag det att han sitter ju på 9,0. Sitter han, så han är ganska dyr. Så jag sa att du är för dyr för att ha mitt lag. Jag kan inte ha det liksom. Och det tyckte han var jättedumt. Han sa att han kommer göra lite poäng där. Så nej, jag vet inte. Det blir väl som du säger. Men det blir väl alltid med en glimt i ögat. Det var en rolig krydda. Mm. Har du mage att sätta dig själv som kapten? Jag tänker det är degen nej. Hemma. Du är på mål i 5 raka matcher. Alla kompisar i ligan ser att du har lagt dig själv som kapten. Det går inte. Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Vi får se. Antagligen kommer jag redan ha hunnit sluta spela innan vi börjar fantasy. Det blir alltid så med Premier League också. Man spelar i 2 omgångar, sen lägger man ner skiten. Jag vet inte. Jag kommer säkert hunnit sluta spela innan vi börjar. Mm. Hör dig. Hoppas att ditt pannben är tjockare när det gäller att spela i allsvenskan än att göra fantasy i allsvenskan. Ja, det hoppas jag med. Du, det var trevligt att prata med dig. Lycka till framöver. Och grattis igen till målskörden. Mm. Ha det bra. Tja. En trevlig och medieträdande. Du är otroligt slipad. Mm. Ja, alltså det var ju det. Han lyckades få det att låta som att han bjöd på massa svar. Ja, verkligen. Stolp ut igen. Politiker-svaret. Ja, charmig och slipad. Ja, verkligen. Vad härligt. Det blir svårt det här, men vi ska nu tillsammans försöka tassa kring Robinson utan att prata om det avsnitt som då var igår. Du såg det igår alltså? Jag såg det igår. Det är klart att vi kan oss det alltid. Men hur är era känslor inför säsongen då? För du ska kolla i år också va? Ja, men det tror jag att det ska jag. Men igår var det ju svårt med all fotboll som spelas, men får ta igen det idag. Just det. Anders Lundin är ju min programledare när det kommer till Robinson. Ja. Oj. Harald Treutiger är nu min. Det är lite som Pierce Brosnan i min Bond. Mm. Ah, just det. Men kan det vara... Jag är ingen Bond i min Bond. Hata Bond. På Pierce Brosnan eller? Ja, han är väl den sämsta. Jag gillar hans Bond, men var bara så ovän. Men han är väl också den ansedd som den sämsta, eller? Ja, jag tror det. Ja. Mm-hmm. Det är väl en som, som bara gjorde en? Lansbury någonting. George Lansbury. Ja. Men, det är så dåliga filmer så att det är så att prata om. Ja, det är verkligen gräsligt. Ja, men grå är Bond. Mm. Ja, jag förstår referensen att man har en som man vet. Vem är din julvärd? Det finns ju bra filmer, riktigt. Anders Lundin är säkert din julvärd. han är, jag tror det står mellan honom och Treutiger också, men det känns som att det beror på vilket Robinson man växte upp med. Det är det jag menar. Ja. Och då var ju han den. Vi får se hur det går för Lundin nu. Igår var alltså, ingen aning. Det kommer gå så bra. Alltså, jag är så himla övertygad om att det kommer gå bra för honom. Av det du har sett och läst in dig på, vi har ju som sagt Robinson-podden då. Ja. Hur är känslan inför den här säsongen? Min första känsla var piss. För att jag är väldigt mycket emot. Man delar ju in det nu så att det är det yngre laget och det äldre laget mot varandra. Och jag, är det någonting jag hatar så är det här snacket. Vi är unga, vi kan slå de gamla.
vi är äldre, vi vet mer än de yngre. Mm. För så blir det väldigt mycket i reality, får man hitta varandra, yeah, och man hittar gemensamma nämnare. Mm. Det finns inget tråkigare att lyssna på än det. Så jag var sur, men jag har ett öppet sinne. Det kommer säkert bli jättebra. Jag skulle rekommendera att du stänger det sinnet, för det var av gamlingarna i knåkarna det gnisslar en kung. Det var bara varannan mening var någonting det sämsta att... trashtalk jag kan tänka. Det var riktigt dåligt. Det var rann av en. Man bara, det här är inte trashtalk, det är bara dåligt just nu. Det finns riktigt att hoppa av den här säsongen tidigare när Alexander Johansson hoppar av sin egen fantasy. Ja. Det kommer bli jättejobbigt. Men... Jag hoppas det är en twist. Du kanske delar upp det sen igen. Vi får hoppas på det. Men det är det som är grejen också. Vi pratade lite om det i vår podd. Mm. Att det som är det tråkiga är att när det blir sammanslagning så kommer det ju fortfarande vara så. Ja, typ, vi från de yngre, vi håller fortfarande ihop. Bla, bla, bla. Mm. Så jag, på ett sätt så vill jag krossa de yngre. Mm. Alltså jag vill att deras framtid ska vara mörk. Bara för att jag tycker det snacket är värre än att säga vi är äldre, vi vet bättre. För äldre vet bättre. Mm. Jag står... Men jag hatar yngre och kaxiga. Så tråkigt. Men okej, okay, jag är jättepositiv. Men av det ni såg, hade ni några favoriter? Alltså, var det någon som stack ut? Jag tyckte det var som vanligt väldigt dåliga personliga saker. Mm. Det stack det. Ut. Vill du dra dem hur reglerna är för personliga saker, om folk undrar? Ja, de får ju en lista. Nej, de får skicka in. Nej, det finns en lista man får välja av. Mm. Finns det också. Mm. Men sen så kan man också skicka in egna förslag. Mm. Och så är det kanske så här, jag vill ha med en back lättöl. Mm. Och så kan de vara så här, nej, men du kan få ta med en lättöl. Mm. Så att de styr ju ganska mycket vad man får lov att ta med. Just det. Men det större med det är ju när det känns som att de släppt in grejer för att de vill att det ska bli att man säger att det är dåliga personliga saker. Ja, du gör TV av det liksom. Ja, men typ tarotkort. Tycker du att den är lite rolig? Mm. Men det fanns ju också så här affirmationskort. Mm. Mycket sånt var det i år. Det var ju väldigt mycket... Både yrke och egen sak var ju. Ja. Mycket stockholmare också. Mm. Ja. Väldigt många stockholmare. Var det 12, 11 stycken? Alltså det var någon som rättade mig. Jag sa att det var 11 av 22. Men jag tror att det var typ 10. Aha. Och en Uppsala. Mm, det är ju inte riktigt Stockholm med omnejd. Men precis. Mm, min favoritperson sådär. Jag gillar nog han björnjägaren. Vad? Han var så kall på något sätt. Jag tycker det lite mysigt med den typen av sådär. Han har inget problem att skicka ut någon. Kanske den rikaste ansökningsvideon man har sett. Där han ligger och... Den här björnen sköt jag. Och sen var det bara golf i en bunker. Och sen han var... Golfklubbekillen. Ja, det är han. Ja, kanske han nej. Nej, inte kraten. Var det han jag tyckte var snygg? Ja, för sin ålder. Ja, äldste i Robinson. Tjusig man, skulle jag säga. Mm. För sin ålder var han stilig. Vad hade ni haft för personlig sak? Ja, men filt. Och jag tror du skulle säga fotboll. Ja, fotboll kan jag känna för mig. För det är ju trevligt, man kan ha det till mycket. Det är inte dumt. Alltså. Fotboll hade jag haft med. Allt sånt där socialt köper jag. Alltså. Ja, ja. Sällskapsspel eller fotboll, kör på. Det är ju ingen konstigt. För det sjuka med golfklubba är att om man inte har med sig en boll, då är det inte obegripligt. Då är det djur som ryker. Nej, men jag tänker... Är det ett vapen kanske? Får jag ta med ett vapen? Nej, okej, men får jag ta med en golfklubba? Jag är inte klok. Nej. Nej, men det var hon förra året som hade med sig läppstift. Det var hon som åkte upp tidigt. Ja, med typ eyeliner. Men jag tyckte det var någon denna säsongen som typ med andra ord. Det tycker jag är psyksjukt. Nej, det är så konstigt att du tycker det. Nej, men för att man kommer att slava bort allting. Det är sand. Ska man hålla reda på liksom alla de här korten? Men tanken är bra ändå. Ja, tanken är bra. Socialt liksom. Men fotboll tycker jag är det bästa life. Ja, fotboll är smart. Vi har ju en... Bicicletas på stan. Ja, vi har ju en... Vi kanske är fler, men Boba hade ju det. Det är ju på Anders Lundin-tiden. Mm. Robinson Boba. Tandläkare tror jag han var. Nej, veterinär var han. Han hade med sig en fotboll. Och sen han det var på den tiden där de kunde göra, innan David Fjälls tid, tävlingarna kunde vara baserade på rätt personliga saker. Mm. Så att Boba hamnar då i en duell där han ska lägga straffsparkar med sin egen fotboll om han ska få vara kvar eller inte. Otroligt spännande. Kul. Ja, det var kan avslöja hur det gick. Ja, om jag hade minst. Jag tror att Boba vann, men jag minns inte mot vem. Man kan använda den som kudde också. Ja, och man kan simma med den. Mm. Alltså typ man inte orkar simma. Yeah. Mm. Nej, men det är jättebra grej. Alltså, men nicka inte, för då kan vi få... Speciellt inte om fontanellen är mjuk. Men tvååring i år. Onödigt. Ja, men... Sen var det han som kanske visade lite mycket öppna kort.
Alltså, jag får ju panik över att man är så dålig spelare om man nu har tränat på Robinson hela livet. Mm. Att han bara går och bara styr upp. Alltså, varför gör han det? Ledarrollen. Oh my, alltså. Mm. Det gjordes eld, det drog sönder panda, det byggdes sängar. Det var liksom... Ja, det är svårt. Fråga mig, ni kommer tröttna. Jag älskar att prata om det. Bara, ja, slipper slow. Don't do it. Nej. Men, ibland tänker man att man skulle, om man skulle... Det jobb som man är lämpad för i världen. Nu får vi upp en bild där. Det här är då kroaten då, Fabian Turkay. Mm. Och den uppmärksamma, han har klippt sönder sin tröja, inte bara ärmarna på sin kroatiska tröja och vad heter det, ringningen, utan även han klippt bort Nike-märket. Ja, och han har ju klippt bort Nike-märket som Nike-märket. Alltså, jag tänker så här, som att han lurar systemet. Ja, man ser ju fortfarande att det är Nike. Men det kommer göra är att han kommer ha ett permanent Nike-märke på sitt stolen. Det. Varje tävling ser man det. Så smart. Så, nu kommer ingen koppla mig till Nike. För han har också redan en otrolig t-shirt-bränna. Ja, och en frisyr som ingen har bett honom om. Han gillade kameran. Ja, märkman. Men kameran, det klickar inte riktigt. Det här är inte Björn Jägaren, det är två silver. Nej, exakt. Ja, nej, det är inte min. Det är demonstrativt, så vill han ha in det Nike-märket. Verkligen. Ej sponsrad. Men örontopps var hans grej. Och, ja. Det tycker jag är smart. Men du då, har du funderat på för personlig sak? Nej, men jag vet inte hur listan ser ut. Men jag kan tycka typ så här, penna, block, sällskapsspel, allt det där jättebra. Är du skrivare? Fint. Nej, inte alls. Men jag kan det kan vara bra att ha där, tänker jag. Mm. Liksom, kanske försöka hålla lite koll på saker och ting. Och nej, men mycket saker är bra, även de små sakerna. Jag ser inget problem med det alls. Men just de här tops eller golfklubb och sånt. Jag kan inte förstå hur man liksom, dumt. Du, sätter krokben för sig själv. Ja, tänker de med. Alltså jag får ju panik av tanken på att inte, och det är inte för att jag är fåfäng eller så här, men om jag inte borstar tänderna på ett tag, då jag kan inte sova. Nej. Och det känns som att det ruttnar i munnen. Alltså, sen fattar jag att man kan bygga säkert någonting av... De tar ju så trä. De tar träbit och så gör man så här flisor och så. Ja, just det. Så då är borste det sämre. Då är det bättre att ta en tandkräm då kanske. Ja. För då kan man skapa ett skum. Ja, jag tror ändå, det är egoistiskt. Ja, men du får inte ta för stor, för då får du inte igen. Nej, men om du bara... Liksom, industripunkt. mår man liksom markant bättre av det, jättebra ju. Kör på det. Och gott. Alltså du kan ju ta smaksatt. Exakt. Ja, verkligen. Sån som man hade när man var liten i rosa. Lille krokodil på. Amerikansk kanel, cinnamon. Kan man ha. Det finns mycket gott. Krydda kan du ha i maten också. Så bra. Jag har mentol om ni vill ha på fläskare. Det är kanongott. Men vad tror ni att ni hade saknat mest då? Alltså, för det är ju jag tycker man glömmer det, hur fruktansvärt länge det är. Alltså, jag tycker ett 2 veckors semester är ju lång tid. Det här är ju 100 dagar. Men nej, 100 dagar typ. Ja, där är han, Peter Andersson. Ja, han är väldigt stilig. My guy. Ja, men ja, precis, han är stilig. Men jag bara tycker att han har något. Ja. Mm. Han var ju iskall. Alltså, när han sa så här, när han kom fram som lite förrädare. Inga problem med det. Nej, bröstade direkt. Ja. Jag gillar det. Det är det bästa jag vet. När de är så här, vi är här för att spela. Ja, precis. Jag hatar när de är så här, men vi är vänner, vi är en grupp. Jag har vänner hemma. Ja. Du kommer få tufft första avsnitt alltså. Ja. De har skickligt kastat en av varje. Ja, herregud, de hittade det. Men min fråga, varför jag undrar vad den har tufft med, för jag tror mig hade varit väldigt cool med mat. Det hade inte varit så farligt. Alltså, jag hade varit mycket svagare och tjurigare. Men jag hade liksom klarat mig utan mat ganska länge. Mm. Men däremot sömn och tandkräm tror jag hade varit det. Vad hade ni brustit? Vad hade ni åkt hem för? Jag tror att det är att inte vara torr, tänker på mycket. Alltså att det konstant är blött om det regnar och sånt. Alltså, det skulle nog tära sönder ens psyke. Just att det är fuktigt och blött och det regnar in. Så fort du blir torr så börjar det regna igen. Och så kan man få den sjukdomen att man kissar på sig. Kan man? Ja. Men jag har sett det, för i The Pacific, som är Band of Brothers nästa serie, där regnade väldigt mycket och då får han, eftersom han är blöt hela tiden, så vet inte kroppen någonting, så han kissar på sig hela tiden. Vad dum kropp. Ja, jag vet, men kroppen är dum. Ja, det var ju väldigt konstigt. Men jag relaterar till den. Camilla gjorde en dokumentär om Robinson för övrigt, så det är en källa till kunskap. Vad hade slidit på dig då? Jag vet faktiskt inte. Social hade inte varit något problem, känns det som. Kanske. Tror du det? Ja, eller... Nej, jag tror du hade klarat det bra. Alltså. Någon man stör sig på, kanske. Det där har man ju, det är också en grej. Att de har ju kastat knasbollar med flit. Mm. Som man då ska bo med och vara blöt med. Mm.
Så det är möjligt att om det är en riktig psykopat. Man är så mycket spelare. Man gnäller. Ja, det hade tagit på dig. Men sen, som sagt, man är så mycket spelare. Mm. Man vill ju hänga med alla, för man förstår ju att det är vägen framåt. Yeah. Det är inte stämmer en person. Så att du ska hänga med de här dumhuvudena. Ja. Liksom, och liksom, tjena här läget, vad kul vi har. Du måste göra det, annars är det ju kört. Ja, och sen någon som fuckar upp hela laget i någon lagtävling, då kommer då kokar man ju. Då går topplocket till dig. Ja, men det, sånt skulle nog få mig att bara... Men, då. Jag flyger toppen ur öronen. Nej, men snarare mer att det känns bara liksom apatiskt. Att så här, bara, det är det värsta. Alltså jag hade hellre man är hungrig, helt slut. Gör en svinbra tävling och så är det någon som bara får inte upp någon knut eller någonting. Och så här, vi pustat en timme. Det är ofta det. Ja. Jag blir så himla gärna att du blir kastad nu, för jag känner att du hade varit trevlig att se på. Ja. Alltså, det är bra TV. Ja, jättebra TV. Jo, tack. Bra synke med Fabbe. Ja. Jag har ju följt Sveriges mästerkock en period nu. Och så, no offense till som jobbar med det. Men det är ju hädiska synkar. Alla de är ju så här. Säg så här. När Leif kom in med fläskaren, då tänkte jag att... Och så, så säger de det inövat. Det är aldrig en mening de säger som är spontan. Mm. Eller som är i sidens hetta. I Robinson är det verkligen så här. Jag mår skit. Alltså det känns genuina. Jag såg ju massa Masterchef på Twitch med en sån här kommentator. Gamla, vi såg typ 10 säsonger i rad. Okay. Och då var det ju alltid så samma sak. Alltså det är den här tre, alltså hur de röstar ut folk, hyllar en person för sen hugger en andra och sen tredje vinner. Alltid har ett mönster och synkarna var han också inne på. Att till slut så kunde man ju alla synkar hur det gick till. Men man kan mima med. Nu kommer den. Alltså, nu kom den direkt. Men visste ni att synkar, det är liksom, det fanns inte innan den första säsongen av Robinson. Det uppfanns då. För alltså Robinson, Expedition Robinson Sverige är den första liksom realityn förutom Real World kan man säga. Så tävlingsrealityn köptes in som ett koncept som en engelsk person som jag glömt vad han heter nu, fan sjukt. Skitsamma, men det köptes in, gjordes i Sverige och sen så de första tre avsnitten så är det inga synkar. Robinson? Ja. Är det sant? Jo, men så här. Ja. När de har spelat in så tänker de att det inte behövs synka. Mm. Och sen fattar de, det intressanta i detta är ju att höra tankarna av deltagarna. Mm. Så då börjar de spela in synkar med deltagarna. Hur är de i Real World? Jag får fan inte ha synkar. Ja, men det är synkar. De sitter ensamma och snackar med en kamera, tror jag. Okay. Det är ingen procent som var det. Ja, det är rum och pratar i ett rum. Nej, precis. Vikten typ. Ja, exakt. Precis så hade de. Men här är det ju riktiga synkar. Och det kom upp då. Det är första någonsin i världen. Ja, häftigt. Nästan, vi ska ha det på 20-lappen och Sverige var först med synke. Ja. Men alltså alla Survivor, allt sånt, det här stammar från Expedition Robinson. Ja. Lilla synken. Ja. Ska vi se hur vi ligger till här? Här är ju klockan flyger. Jag har slutet på min cliffhanger också. Ja, ja. Just det. Så att då var det, jag har inte sett How I Met Your Mother. Nej. Kanske ni har gjort. Nej. Ja, det var en av sönerna, yngsta sonen, som skrev Wait for it. Det är någon form av det är hans catchphrase. Ja. Så han heter Mattias Wait for it och nu ser jag inte efter det. Vad sjukt, för jag har hört något sjukt. Ja, men det tror jag från är, annat håll. Jo, men det är en person som är någorlunda publik. Ja, för jag hörde det från anställda. Ja, exakt. Från det. Precis. Och den här hörde jag förra veckan. Ja, mig, va? Otroligt. Men du, Myggan, grattis till 12 rätt var det i helgen. Ja, 12 rätt i helgen på oss med andelarna. Så kul, grattis alla andels köper också. Nej, det är bara gratulera. Ja. Fan, nu med facit i hand, när vi drog igång fotbollsmorgon i höst, i augusti var det. Ja. Då gick det inget bra för dig. Det är ruskigt då. Alltså, slet det på dig? Eller vad gjorde det med, för nu är du ju tillbaka. Det är väl den här alltså, det slet på, som vanligt tycker jag, saker som slet på mig, det är när inte reglerna är tydliga. För jag skulle ju ganska höga odds hela tiden. Jag känner att det var liksom motvinn att liksom komma upp i de oddsen och samtidigt vinna. Det var som en sådär. Men nu vänder det. Nu går det lätt. Nej, det var kul efter 13 och sen den här 12:an. Och nu var det väldigt nära 13. Och då hade vi jättemycket pengar. Så nu var vi ju... Nu var det stort. Vad hade det blivit om... Jag gissar på det var 16 000 tror jag över 13. Mm. Och jag gissar på kanske någonstans mellan 400 vid ett utfall. Och kanske upp mot miljoner på det andra utfallet. Det är lite killgissning där. Och så lite 12 och sånt på det. Så då har vi nog kanske fått 1,2, 1,3... Absolut bästa utfall. Sjukt. Fan, men sliter man ihjäl sig? Nej. För att det var också en lottad match den här veckan. Det var regn i Rotterdam-matchen. Var det därför den bröt? Ja, det var ganska synd om många spelare. För många... Cardiff ledde 1-0 i 60-andra minuten när matchen bröts. Och Svenska Spel lottade en till etta.
Så ganska många människor som kunde... Så... Men vadå, lottar man den som att... Ja. Ja. Så va? Där har du ju... Så jag ska, den här veckan ska jag inte gnälla. Det finns de som sitter med 12 rätt och hade 13. Oh, fan, vad sjukt. Ja, så att det, nej, vi... den här veckan ska jag inte gnälla alls. Jag gillar inte du. Nej, vi hade samma regnproblem i helgen på vår match. Var vattenpölar på planen här och var. Hur kan jag glömma det? Helgens höjdpunkt nummer 1. Ja, för mig med. Ja, men jag menar det. Ja. Berätta, var 7-0, stämmer det? 7-0 mot Dalvik. Ja, här har vi det innan matchen. Så här jobbade vi. Här är ingen jävla championship där man bryter matcher. Vad i helvete? Men är du här? Nej. Håller du i kameran? Inte det heller. Nej. Shit. Men otroligt. Och det där är en form av, det är en lövblås. Ja, exakt. Ja. Vilken insats. Men funkar det där då? Men det funkar på konstgräs kanske. Hyfsat. Vi fick bort en del. Och vi kunde ändå genomföra matchen. Vi fick faktiskt flytta fram målet. Ena målet för mig förlåg bara en massa vatten på alla. Vilken nivå. Nej, snarare. Vi ska fan i den här matchen. Ja. Vi, ska inte, det här, vi kan inte bryta igen. För jag ställde in förra helgen. Och nu... Var det träningsmatch? Ja. Samma. Så vi mötte dem i första träningsmatchen. Då spelade vi 4-4. Mm. Så det var... Oj. Lite framsteg. Ja, det får man säga. Verkligen. Ja, när drar serien igång? En månad, 15 april. Jäklar, det är dagen före födelsedagen. Ja. Det spelar ingen roll. Varför berättar jag det? Helt omöjligt. Ja, men det ska jag komma ihåg. Mm. Ja, du sitter. Men jag känner att jag har mer svar på frågorna nu än första gången vi pratade om det. Om du, jag, och Jesper och... Att du... Nej, men ni ställde en massa frågor. Jag hade ingen svar på saken. Om ditt lag? Ja. Nej, jag tycker det känns som samma nivå som då. Mm. Jag tycker, Det finns att jobba på. Ja, verkligen. Men det är division 7. Sex. Ja, jag har inte höga krav. Du kommer. Hörrni, vi har ju gjort en av sitt fotbollsmorgon. Vad kul det har varit att hänga med er. Verkligen. Ja, detsamma. Det här var svin. Verkligen. Grymt bra jobbat. Ja, ömsesidigt. Nu går vi hem och kollar i Fatt Robinson så vi kan prata på samma våglängd allihopa. Ja, det är verkligen sant. Från säsong 1. Ja. Finns på YouTube. Hoppas fotboll. Mm. Fan vad fint. Har jag glömt säga någonting, Viktor? Ja, herregud, innan vi rundar av dagningsprogram. Jag läser relativt innan. Glöm inte att det här kommer ut. Det kommer ut ännu mer program om fotboll från det här, från Dobb TV. Idag rullar Eurotalk live 11.00. Jag får ju skynda mig hem, för jag sitter ju, ligger framför i soffan och kollar på det. Sen är det dags för ett nytt avsnitt av Fantasy Premier League på onsdag. 08 fotboll också. Och in och hugg ditt abonnemang på Dobb TV nu. Så missar du ingenting av det här. Men fotbollsmorgon är tillbaka imorgon och hela vägen fram till lördag. Och imorgon är vi såklart tillbaka. Då fortsätter jag att vikariera. Står det här, då får jag lita på det. Det får ni inte missa. Direkt efter vi har klickat på stop record så kan ni se om dagens avsnitt på YouTube. Podcasten, den finns att lyssna på kring 10-tiden ungefär. Häng med oss från 07 imorgon. Nu tackar vi för oss. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.